Ja, kära vänner. Vi tar en liten bok som ingress till dagens piglördags mys. Den handlar om världshistorien efter 1945. Ja, vi ska inte läsa hela. Den är skriven av en Erling Bjöl och den heter Den internationella politiken. Och det här är en väldigt, väldigt bra bok faktiskt. Och ja, vad man ska säga egentligen. Det är en dansk den här Bjöl och den är utgiven på Bonniers förlag. Och då får man väl i någon form av akt och mening betrakta det som någonting som är vad det är, va. Men det gäller ju att fatta problemformuleringsinitiativet, det är såklart. Har man tagit notin i båten som bekant. Det här handlar om den kluvna världen alltså. Från samarbetet till kallt krig. Jalta-konferensen, Potsdam-konferensen, Truman-doktrinen, FN, Marshallplanen kom in form. Alltså kraftmätningen i Europa, London-konferensen 47, Berlinblockaden, Atlantpakten, kraftmätning i östern, Koreakrig, inbördeskriget i Kina, orolig samexistens, Berlin 53, det första Vietnamkriget, Genèvekonferensen, Israels födelse, Suezkrisen, Berlin, ultimatum på katastrofkurs och Kennedy, Khrushchev, Berlinmuren, Kubakrisen, osäker balans, Brezhnev, Kosygin, Lyndon B. Johnson, det andra Vietnamkriget, sexdagarskriget, De Gaulle, Mao Zedong, Prag 68, Willy Brandt, kulturrevolutionen, under motpartens lagar och kapprustning, vätebomber, resan till månen, vapenspridning och öst-väst-rivalitet. Det är alltså en rätt så fullödig historia det här. Och med rätt glasögon på så, ja då, den bidrar så det räcker. I den här boken sitter en lapp faktiskt så här. Och utan att få den saken skulle det som sticker upp här ur då står det DALL på den då. Och det står, när man viker upp det här så ser man då att det står John Foster DALL. Och John Foster DALL, han fick, vilket framgår senare, mindre ut av sin upprullningspolitik än Mao Zedong av sin. Den fick till och med en negativ effekt, men under de följande 6 åren blev det ändå han som helt kom att dominera den amerikanska utrikespolitiken. Med regimskiftet i Washington skedde också en förändring av maktfördelningen mellan Vita huset och utrikesdepartementet. Medan den okände hetlevre lille herrekiperingsägaren från Missouri blev president 45, förmått sätta en stark personligt prägel på de stora avgörandena, alltså ja, så då. Ja. Blev den berömde men beskedliga krigshjälte general Eisenhower en passiv och färglös president vars bristande grepp om landets ledning till slut blev något av en internationell skandal. Det var John Foster Dulles som tog tyglarna och det samtidiga maktskiftet i Moskva kom att betyda att medan det under de föregående 8 åren varit Josef Stalin som dominerat den internationella politiken blev det nu DALL alltså. Och det finns ju hur mycket som helst om det här. Och jag tror att vi har varit lite inne på det här vid något enstaka tillfälle med den här familjen DALLs betydelse i olika sammanhang. Och ja, det gäller att tänka till här nu, va. Kära ni, det är piglördag. Det är piglördagen den 25 maj 2022. Det är fantastiska tider. Och när det är såna här fantastiska tider, ja, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, så är det. Och som vanligt, ni ska ha det allra största tack för det ni gör i det här stingoperationsgrundade folkbildningsprojektet. Helt otroligt. Och det här så att säga kristalliseras ut, ja, destilleras ner
till sin verkliga essens just nu. Det är fantastiskt att se. Som sagt, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Och som vanligt, ett slag för Free People's Movement på YouTube, alltså. Fantastisk serie. Den går jättebra faktiskt. Det är så bra så att till och med YouTube tycker det är bra faktiskt numera. Mm. Hur var det nu med Katlahornet där? Ja. Ja, vi får se vad som framtiden har i sitt sköte. Men då gäller det ju först och främst att hålla reda på sitt eget kanske. Ja. Och vi börjar väl, kan säga så här också. Bladet har lite restriktioner på sig. Och det ska man tänka på här nu. I ett par dygn till här. Och det är lite eklut kanske som ska se igenom. Man vet ju inte. Mm. Nokias vd, han har också lite eklut som han ska igenom. Och ja, han tycker att vi i princip ska operera in allting i kroppen. Mm. Vad kan det vara meningen med det lilla budskapet? Vad kan den eftersökta opinionsbildningsmässiga reaktionen vara för någonting egentligen? Kan det vara många olika saker? Det är många tycker det bara är jättebra förstås. Ja. Vi lever ju gärna i villfarelsen kanske, eller möjligtvis tanken om att väldigt många tycker det är jättepraktiskt att bara få gå och drälla och sådär. Men om det nu är så att frihet är något man måste förtjäna, precis som demokrati som vi aldrig har upplevt då. Ja, vad kan det här vara ägnat att skapa? Är inte förresten Nokia någonstans, ligger inte det i Skandinavien lite grann sådär då? Mm. Ingen risk att det är kontrollerat av någon. Nej. Vi får väl se hur det är med det där. Alltså, vi måste börja tänka till lite här nu när de här riktigt smaskiga grejerna kommer som skjuter högt över trädtopparna. Tänk att det är så in i helvete dålig eldledning på den strategiska planeringsfunktionen på sina håll alltså. Mm. De tror det ska gå klart med det där verkligen. Mm. Det är ingen som kom på idén att lansera nya covid-vacciner, i alla fall så mycket kan vi säga. Varför inte då då? Pilotta liksom. Ja, så är det med den saken. Ja, som sagt, det hugg någon direkt på här, men ja. Planeringsenheten på det här 2030 VEF-jippot är verkligen genier alltså. Tänka sig, ja. Man får väl ana en viss sarkasm där från herr Tobias faktiskt. Det är väl inte utan, va? Och ja, det är ju lite som det är alltså. Det får man väl, ja, räkna ut helt enkelt. Jaha, jämställdhetsmyndigheten, fler kända fall av människohandel i fjol. Vad konstigt. Ja, det är konstigt alltså. Hur kommer det här så att det syns mer nu helt plötsligt? Har det blivit så mycket bättre kommunikationsmöjligheter? Mm. Är det så att det finns någon kärnämne? Jag vet inte, men det här kommer vi tillbaka till naturligtvis. Ja, det är lite hårt faktiskt att vara svensk snart. Det måste man ju säga. Och i Calcutta bygger man ut skateparken, och det tycker jag är viktigt. Jag tycker det är roligt. Ja, man har sina böjelser här i världen. Det är ju så. Ja. Om det leder till någon bra fråga, Hermansson, då, det vet jag fan alltså, men roligt ju. Kanske inte så produktivt ur ett geopolitiskt perspektiv, det kan jag hålla med om. Men barnen får bra balans i alla fall, och de lär sig låta bli att gråta sig in i helvete och gnöla för att de slår sig. Det kan ju vara bra, kanske. Tåla lite motgångar, vem vet, helt enkelt. Och ja, jag ska väl stoppa upp den här kudden igen. Ah! Så jag inte sitter så hängigt. Dålig hållning här, jag vet inte. WHOs framtid ser möjligen ljusare ut, men det får man i nog fall se det i ljuset av hur Tengel ser på saken när Tedros blir omvald då för en femårig mandatperiod som hövding för WHO.
Det är alltså Umeå och Tedros som är i farten här. Mm. Det är ju konstigt att han blir omvald. Men det är också så med hållhagsbusiness på så vis att förr eller senare om man är pressad då från den här sidan som håller på med hållhakar så bommar man nog det här. Så att säga, man, det blir för tunn hållhake i förhållande till de utkrävda prestationerna. Då väljer vederbörande, nej fan, eller då tar jag hellre den smällen, jag klarar mig. Jag är beredd att prova. Ja, så kan det ju vara också. Och ska man vara riktigt grisig i det här då, och elakt sinnan, så kan man ju säga så här att om man nu har en väldigt långsiktig planering i det här, typ om man skulle säga att det fungerade ungefär som underrättelsetjänster gör i allmänhet, då skulle ju naturligtvis den djupa staten åka på implanteringar. Det tror väl fan det. Och de skulle ju sitta så nära kärnan det någonsin gick. Mm. Och vad sa jag för någonting då? I ljuset har vi tänkelse på saken. Vad fan har det med någonting att göra? Han fick ju inte jobb där, om inte så. Han fick ju inget jobb där, va? Och det var Tedros som krånglade. Mm. Och en inte oansenlig kraft från svensk sida i det här. Lades ner på att försöka få någon stil på saken. Mm. Det är konstigt. Mm. Kan det vara planerat det här? Mm. Kan det vara för att exponera? Kan det vara för att skapa optik? Skapa bilden av det här så att människor får en egen förståelse, bildar en egen förståelse, en egen insikt. Insikt som inte kan göras osedd när den väl är sedd. Ja. Det kan vara så, för det går inte att backa, det går inte att få de här som har sovit att somna om. Det går inte. Nej. Det är lite lacho. Det är ju, ligger ju i tiden, får man ju ändå säga så här. Jaha, och många skriker naturligtvis korrupt svin och allt det här. Men det gäller ju nu alltså att tänka till lite vad det är man ser framför ögonen. Det går alltså inte att spela det här som hundar, liksom kraft mot kraft. Alltså det går inte. Det måste vara omfall, alltså måste luras. Och det gäller ju det gamla talesättet, att det krävs en tjuv för att upptäcka en tjuv och såna här grejer. Mm. Det finns en anledning till de gamla talesätten faktiskt. Många förkastar det här helt. De vill se liksom gripanden och avrättningar och hej, kom och hjälp mig. Direkt. Vi minns allihopa hur det har hållits på med det där. Den är redan avrättad och den är redan... Alltså, da. Men hur är det egentligen? Fungerar det om man ska liksom... Om man har institutionaliserad korruption och åker man dit och tar generaldirektören i Sverige då och så hugger man huvudet där och sen är det bra, eller? Då blir alla andra ärliga. Själva strukturens funktionsmässiga innehåll och innebörd, det ändras radikalt då alltså. Alla slutar bara med de etablerade beteendena som har funnits hela tiden längs resan. Menar man så att det är så det går till? Jag kan... komma med en liten upplysning till ledning och vidare upplysning. Nej, det är inte så. Det är inte så alls. Nej. Så. Det fungerar inte så. Det är inte så man tvättar ett sånt här byk. Helt jävla säkert. Ja, det är ju fantastiskt. Och det är fantastiskt det här med kunskapsträdet eller Yggdrasil också. Connys och Grevbergs och sammankomster där. Bravo! Det uppskattas. Som sagt, det här kan inte bygga på att jag sitter i enskilda samtal med hela befolkningen. Det fungerar inte så. Det kommer aldrig fungera så. Jag är bättre på att skaffa sådana som Conny och Grevberg och ja, människorna bakom Free People's Movement. Ja, jag är också där kanske lite grann. Men, ja, det är liksom så det går till. Och sen drar det med sig vidare. Som drar med sig vidare. Vidare. Ledning. Upplysning. Till vidare. Ledning. Upplysning. Sen växer det här på bredden istället.
Samtidigt så ska ju farten hållas framåt. Och det är viktigt att göra det också. Annars går det inte. Då kommer vi stå på ett led linje vad det lider. Och då står vi stilla. Helt plötsligt. Alla kommer aldrig någonsin i hela jävla helvetet att kunna förstå lika mycket samtidigt. Det finns inte. Och det här måste man förstå. Och det är inte frågan om att det inte är demokratiskt eller någonting. Det är bara så att så ser naturlagarna ut. Och det har vi att anpassa oss efter. Varken mer eller mindre. Det är inte tråkigt. Det är inte roligt. Det bara är. Helt enkelt. Och det kan man därmed rycka på axlarna åt och acceptera. Så behöver man inte lägga värderingar i det mer. Ja, och ökade befogenheter för både Säpo och FRA och utökad övervakning av svensk datatrafik. Det är några av åtgärderna som Moderaterna vill driva igenom för att minska hybridhoten efter Sveriges NATO-ansökan. Det finns starka skäl att stärka vår förmåga att hantera, identifiera och bemöta de här angreppen, säger försvarspolitiska talespersonen Paul Jonsson. Och i det kan vi väl säga så här, man har naturligtvis inte alls avlyssnat folk så mycket man har kunnat och sådär. Det har man bara hjälpt andra länder med och så vidare. Det har man aldrig använt den utrustningen eller den teknologin för att hålla på med här hemma. Och man skulle ju till nöds kunna säga så här, det vore väl själva fan om de inte hade gjort det. Då hade vi kunnat undanröja alla terrorhot och sådär. Men det kom ju en liten brasklapp med det då. Det är ju det. Man har använt de här. Och man är lika förbannat inte undanröjt alla de här terrorhoten. Man säger Turkiet för någonting i tider som dessa. Aha, det är en inkubator för terroristverksamhet. Nämen, vad konstigt. Vem kunde anat? Ingen naturligtvis. Ingen alls. Ja, så för att minska hotet från spioner och sabotörer som verkar i Sverige. Ja, det är ju till att låta alltså. Ja, så vill Moderaterna ge Försvarets radioanstalt FRA en utökad roll. Partiet har också tidigare gått ut med att man vill att lagstiftningen ska ändras så att FRA också får avläsa datatrafik mellan avsändare och mottagare som befinner sig i Sverige. Nej men fy fan. Och i den mån man inte har gjort det själv, det har man naturligtvis redan gjort. Men då har man då lite i sken av det här med den här rättegången som var i Västsverige, den här stora. Man har då lagt ut det här på entreprenad till andra underrättelsetjänster, för det går ju liksom inte att förbjuda dem. Och skulle någon upptäcka att de andra underrättelsetjänsterna håller på med den här typen av avlyssning, och de är ju förmodligen inte så intresserade av att sitta med det där jävla extra jobbet, så det har ju nationaliserats bort så att säga. Men förklaringen är alltså, det är andra underrättelsetjänster som möjligen gör det här då. Sen börjar man då diskutera om det här har juridisk grund att hålla på med, eller rättslig grund. Och det har det naturligtvis inte om man särskådar det tillräckligt noga. Det är helt självklart. Ja, och nu vill man även ge FRA i uppdrag att ta fram nya tekniska lösningar likt TDV, som är FRAs tekniska detekterings- och varningssystem. Ja, likt TDV, man har ju ett sådant system redan, vad konstigt. Ja, systemet används idag för att avläsa all trafik som mejl till och från en rad svenska myndigheter i syfte att kunna varna för IT-angrepp. Och man lovar med andra ord och implicit då att helt och dyrt, det har man inte använt i någon övrig utsträckning än det. Och de här tillsynsorganen, de är naturligtvis helt oberoende, och det här vanliga Stockholms byråkratiska dispositionen, de är disponerade enligt den modellen helt enkelt. Jaha, ja men vadå så? Ja bra då. Eller kanske är det så att folk ska vakna även i det sammanhanget. Och ja, som sagt, det här handlar inte om att det ska bli lagligt. Det handlar om att människor ska förstå, de ska tänka efter i det här. I den meningen. Alltså de hade kunnat gömma sig i bakom hemligstämplarna i 200 år till, alltså utan något som helst problem. Men nu kommer det så här, och då är det, det finns ett opinionsbildningssyfte bakom att publicera den här typen av värdeladdningar i informationen. Det är en tanke bakom det naturligtvis. Det är inte bara som man skriver, så där, man har ingenting annat att skriva.
Och det är liksom som man tänker så här, det paradgrejen som jag brukar tjata på närstående med, så att det är ju själva fan alltså att det är nyhetstorka i ett land med ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Beror det på att befolkningen ska behöva vila hjärnan då, eller att de som håller på med det här inte orkar engagera på sommaren, eller vad är frågan egentligen? Nyhetstorka på planeten. Med ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Jaha, så pass alltså. Det kan vara så. Ja, man vet ju inte. Jaha, Sri Lanka har sedan krigets slut 2009 varit en ekonomisk framgångssaga, skriver Financial Times då, som man tar det för en indikation på vad vi ska någonstans, i ett reportage. Med en årlig tillväxt på 9% har landet haft en inkomst per capita högre än grannen Indien. Nu är situationen annorlunda. Landet är på väg att gå i konkurs och förhandlar med IMF om ett stödprogram på 4 miljarder dollar, motsvarande 39 miljarder kronor. Den som kommer att leda förhandlingarna är premiärminister Ranil Wickremesinghe, som även blir finansminister. Och här kan vi väl dra vissa slutsatser då direkt då. Det rapporterar Reuters då, i alla fall. Frågan är hur Kina, en av de största långivarna, kommer att reagera på situationen. Ja, det här är alltså ett globalt folkbildningsprojekt, och därför vi tar såna här riktigt stora hopp nu i det här. Vi hoppar från ena planetsidan till den andra. För det är i grund och botten. IMF är väl någon form av bankverksamhet, är det inte det? Ja, Världsbanken, IMF, Bretton Woods, Allen Dull, som vi började med och läste om. Vänta, de är med här alls. Allen Dull var inte med i sin egenskap av utrikesminister än, men John Foster var i farten i det här OSS-sammanhanget. Det var han. Och BIS var Thomas McKittrick, och hans idol var Marcus Wallenberg, men ingen kände varann. Ingen alls. Och de här två underfunktionerna till BIS, de var, ja, men de behövde inte lyda någon bankregler. inte alls. Ja. Jaha, det är det mest intressanta fallet på flera år. Det kommer bli massor av låginkomstskuldkriser, och behandlingen av Kina i allt detta kommer att vara avgörande, säger Gabriel Stern, tillväxtmarknadschef på Oxford Economics, till affärstidningen. Tja, ursäkta. IMF eller Kina? Magda har ju sedan gammalt koll på IMF, hon har ju varit där. Men har lite andra bestyr just nu faktiskt. Lustigt att det hänger ihop alltihop här, som sagt. Och långivare, de brukar väl vara först att syna. Men hur är det egentligen i det här läget? Vilken opinionsbildningsmässig effekt får man av det här, man tror, om IMF börjar strama åt tyglarna där? Vad blir det för något? Blir det bra det? Ja. Konstigt det där alltså. Ja, det där får man ju fundera lite på hur man... Vore det inte bättre då att alla betalade, ändå betalade till IMF enligt någon proportionalitetsprincip där och så, utefter vad IMF fördelade ut då, och sen krävde man ut det här i transparent och redovisningar kring det här, i så fall något rent hypotetiskt alltså. Men de skulle aldrig försöka gömma dem om man gjorde så heller. Nej, det är nog så, ärliga människor. Ja. Jaha, två män greps på flygplats där de skulle ansluta sig till IS då. Bröder döms i Aftonbladet. Och det fick man inte göra alltså. Men de mutade IS. Det gick bra. Som Eriksson gjorde då. Konstigt det här. Det verkar olika. De kanske bara skulle ner lite och hantera pengar från Sverige. De hade ju vana att vara liksom i svensk klimat. Konstigt. Ja. Och defaitisterna, vad ska man säga? Ja, det blir ju liksom
En del vill ju hålla fast vid det här att det kommer gå åt helvete liksom, det är bara så. Och oviljan att se att det finns en större, en djupare planering, den bygger ju ofta på bristande informationsunderlag i det här. Det är ju liksom det det kommer an på. De får, människor kan ju inte så där himla mycket alltid om allting, va. Och ja, det handlar om att hålla den korrupta centralt styrda kulissen vid liv då liksom, tycker man. Ja, varför skulle de bryta det? Ja, kan det vara för att de inte har några val och de som bekämpar den djupa staten, motverkar den djupa staten, faktiskt begriper att man städar inte ur det här genom att gripa en massa människor initialt och sen ta liv av dem. Det är liksom ingen modell för att komma till rätta med det här. Det handlar om att befolkningen i stort ska bli tillräckligt medveten. För det är det enda skyddet mot att den här typen av fenomen återuppstår i så stor omfattning som det har gjort nu. Eller utvecklas till att bli nu. Det finns ingen annan väg. Det är inte svårare än så. Och det här är tydligen oerhört svårt för många att begripa. Och det kan man ju nästan, man får lite känslan av då att kan man verkligen vara så jävla trög i huvudet? Och börjar man ursäkta sig med så här, och det gör ofta de här defaitisterna, de säger så här, jag har som alltid gärna fel. Okej? Okay? Men vems jävla skyldighet är det att övertyga någon om något annat? Varför ens torgför alternativet då? Det är ju liksom inte, ja, helt otroligt alltså, egentligen. Det är helt naivt alltså, på något vis. Ja, Finland och Sverige, de skickar alltså såna här, sina förhandlingsteam nu till Turkiet. Och fast Recep Tayyip Erdogan har uttryckligen sagt att det kan EU lika bra skita i, va? För det spelar liksom ingen roll. Vi har sagt vad vi ska säga. Och komma hit och gaffla, ja. Fine då. Men ja, det finns ingen, ja, anledning helt enkelt. Och i ljuset av det här med tydliggörande av blågula nationer alltså. Ja, då är det ju som det är då. I den delen alltså. Och ja, som sagt. Det har ju vädrats en del tankar om det här. Och en hel del åsikter börjar komma upp till ytan också. Om Sverige och Finland kommer med. Är det egentligen någonting att hålla på med det här för Turkiet vidkommande? Med sin belägenhet där. Mm. Kanske de skulle nyttja, eller nyttas mer av. Eller den turkiska befolkningen skulle nyttas mer av att inte tillhöra Atlantpakten på det viset. För man måste ju ändå säga liksom någonstans i det här att ja, det ligger centralt till Turkiet här. Ja. Det här med, ja, inte Sisyfos, men kanske mera den där med örnen och den där stenen och ja, Prometheus-myten kanske. Aiskylos-grödorna. Kanske mera det då. Ja. Känns lite mer som att det har mer själva det bärande temat, kontrollen över strategiska natursurflöden och sådana grejer. Faktiskt. Det känns som att du har med centralbanken. Jag har inte Erdogan varit lite på det med centralbanken. Jag tror det faktiskt. Konstigt. Mm. Det är där man skaffar sig strategiska partners. Inte minst i vapensammanhang. Man säljer inte strategiska vapensystem till de som man inte vet ska vara kompis med en själv då. Lång tid, det gör man ju inte. Man är ju lite trög i huvudet. Ja, faktiskt. Ja, faktiskt. Det är ju så där med Sverige och det här inkubatorn för terrorism alltså. Delegationerna här, de träffas då klockan 12 svensk tid idag, alltså alldeles nyss. Och då slår de sig ner vid ett bord med såväl diplomater som jurister då. Från svensk sida deltar statsminister Magdalena Andersson och statssekreterare Oskar Stenström. Finland har skickat Jukka Salovaara, motsvarande kabinettssekreterare på finska utrikesdepartementet. Det ska ha konsultationer med Turkiets representanter som består av presidenten Erdogans talesperson Ibrahim Kalin och biträdande utrikesminister Sedat Önal. Diplomatiska ansträngningarna fortsätter, skrev utrikesminister Ann Linde
på Twitter under måndagen. Turkiet har ställt en rad olika krav för att släppa in Sverige och Finland i NATO. En lista på, som har publicerats, som riktar sig mot Sverige. Den innehåller bland annat ett krav om att Sverige slutar ge politiskt stöd till terrorism. Alltså, det är tydligen något som uppfattas som väldigt allvarligt här av en eller annan anledning. De här med gråvärgar, Mehmet Kaplan och sådana här prylar. Det verkar inte, Miljöpartiet verkar inte särskilt förtroendegivande, tycker Erdogan. Då får man intrycket av i alla fall. Och, så det får man nog ta fasta på i den här bedömningen. Och ett annat krav är att Sverige lyfter vapenembargon och sanktioner mot Turkiet. Man hävdar att Sverige skänkt miljarder till PKK och det kurdiska partiet PYD, Demokratiska unionspartiet, vars väpnade gren är YPG som Turkiet likställer med PKK. Och Sverige har naturligtvis inte varit helt dumma i huvudet när det gäller sådana här saker, utan det här har ju naturligtvis kanaliserats via andra ingångar då. I det här, dummare är man ju inte. Det får inte vara hur öppet som helst i alla fall. Och slår därför ifrån sig. Inför mötet säger ledaren för det turkiska ultranationalistiska partiet MHP, som Erdogans parti AKP krokar arm med i parlamentet där. Det är väl ett Baseli att Turkiet borde överväga att lämna NATO om inte Sverige och Finland uppfyller sina krav redan där alltså. Vänta här nu. Om lämna NATO om inte Sverige och Finland uppfyller sina villkor. Oaktat om de ska med i NATO eller inte, de måste sätta inte lite press på de andra NATO-länderna att pressa på Sverige att i så fall. Att Turkiet lämnar NATO, det har inte resten av NATO råd, men det finns inga under inga omständigheter en möjlighet ens. Det är väldigt hårt sagt. Ja, det är lite konstigt. Turkiet står inte utan valmöjligheter, lägger man på här sen då. Även att lämna NATO borde finnas på bordet som ett alternativ om omständigheterna blir olösliga, säger han enligt tidningen Hürriyet's engelska upplaga. Nej, men se på fan. Det var ju konstigt. Jag vet några som har, några i allmänhet och kanske någon i synnerhet, som har anfört någonting om det här med de här djupa staten, kontrollerade övergripande strukturerna, överstatliga liksom. Det är något lurt med det här alltså. Konstigt. Ja, det är ju rätt så dramatiskt i alla fall, måste man ju säga. Och ja, hur mycket facit har Magda egentligen på hand då via ett sånt här möte? Ja, och motparten tycks ju vara glasklar. Och han är väl inte intresserad av att ha möte med någon överhuvudtaget. Som inte vet vad fan sändebudet snackar om. Eller? Kan vi nog utgå ifrån, ja. Precis. Ja. Och gamla fina Trilingon där, detektivbyrån, alltså Securitas. Äntligen alltså. Ja. Avslöjar. Hör Securitas-chefen om sina bordellbesök. Hemlig inspelning. Och det verkar ju precis som någon har avlyssnat det här alltså. Men var det verkligen Uppdrag granskning som gjorde de här grejerna? Det är så både Securitas på det här viset. Securitas, ja. Vi såg det aldrig komma. Men vi har väntat rätt länge på att det skulle bli så här. Det kan vi ju säga. Utan vidare spisning. Det kan man lugnt säga i alla fall, ja. Fantastiskt det där. Vilken fin verksamhet. Ja, det är mycket som är som det är. Och de här högriskobjekten som man har bevakning på. Är det riktigt lämpligt det? Valsa runt på horhus och där. Ingen risk att det sitter kameror på ett sånt. Man får väl nästan anta att det är väl nästan det första stället som ska
buggas och spelas in ändå, va? Och får man uppgifter om att någon har, så har man det alltså. Man kan nästan få lite statliga subventioner i den meningen. Det kan man utgå ifrån faktiskt. Det är helt jävla säkert. Ni anar inte hur mycket övervakningskameror som underrättelsetjänsterna har access till alltså. Det är inte bara lite grann det inte. Nej. Men för sakens skull måste man ju alltid begära ut dem sen då, ifall det är något. Mm. Så är det ju också. Ja, ja. Det är som det är. Och att Uppdrag granskning är tvungen att arbeta på jobbet numera, det är ju också som det är. Förr kom man inte på någonting alltså. I princip. Vilka jävla löjliga grejer. Och nu kommer man på saker varje vecka hela tiden. Det är bara större och större. Är det inte märkligt? Det verkar som någon har tappat greppet om jallarhornet. Kattlaluren har börjat susa. Och snart börjar den skalla. Mm, alla dammluckorna, som inte var 50, de var 500 eller 500 000, öppnas. Mm. Inte på vid gavel. Nej, det går inte. Det blir för mycket. Då börjar folk slå för... Blir det för mycket information på en gång då? Ja, då blir folk yra i huvudet. Det går inte. Det måste vara lagom. Det måste vara avvägda tuggor av elefanten. Inte mer. Inte mindre. Bara lagom. Som i landet lagom. Sverige. Ja. Jaha. Och man kan väl säga att när det gäller utredningarna i Sassman-caset, alltså det med Sassman-fönstret, så ja... Fantastisk dag igår då, och Bill Priestap vittnade, och det blir bara värre, och det är ju egentligen inte så mycket att diskutera längre. Redan nu är det så långt gånget så att det går faktiskt inte att diskutera egentligen mer. Nu är det bara frågan om hur mycket mer som kommer i det här fönstret, och nu har det ju gått upp lite grann till här, och nu blåser det ordentligt utanför och i princip full storm. Nu viner det riktigt ordentligt där i knutarna. Mm. Ja, vad ska man säga det här med... Vad gjorde FBI egentligen? Jag vet inte om ni kanske har hört mig säga någon gång. En gång kanske i alla fall. Eller jag sa det bara för mig själv. Att vad ska vi med de där underrättelsetjänsterna till? Har inte de vuxit till sig lite för mycket? Och där kommer Allen Dall in igen. Då CIA-chefen, de brorsan med John Foster som vi började med, de kände varandra faktiskt, det är helt säkert. Ja. Ja, i alla fall hade de advokatfirma upp den där Sullivan Cromwell där, som Jack Maas polare jobbade och Josef Zion jobbade där innan han gick till Investor och sådär, och innan han startade Alibaba tillsammans med Jack och anställde, men Börje fick bli en form av direktör där helt enkelt. Mm. Och så blev de tech-miljardärer. Ja, jävligt bra alltså. Vilket upplägg. Stjärnor. Mm. Men det sitter inte ihop. Inte ett jävla skit någonstans. Nej, nej. Då vet vi det igen. För vilken gång i ordningen. För den änte kanske möjligtvis. Jaha. Ja, de här så att säga, verksamheterna som bedrivs i Ukraina. Det är lite eljest helt enkelt. Och några grejer som man kanske inte tänker på. Det är ju alla de här... miliserna och sådär, och det är legosoldater, det är som ingen reagerar på, men vem fan är det som betalar lönerna? Var kommer de pengarna ifrån? Ja, ukrainska staten är ju inte så jävla tät så det stör. Nej, det är det ju inte, så är det ju inte. Nej, var fan kommer pengarna ifrån då? Ja, det får man fråga sig lite grann, om vi kommer tillbaka till det vid flera tillfällen den här gången då. Och ja, det måste ju komma någonting, så det kan ju möjligtvis tänkas vara planerat det här då, att lukten av internationellt fögderi börjar bli påtaglig i Ukraina. Alltså. Och man kan säga så här, vad Zelenskyj sa det här med blågult, va? Det skulle spridas på något vis, alltså, det skulle sättas på världskartan, de här blågula länderna. Det var en jävla konstig grej att säga alltså. Och det känns lite grann som att det blir en blågul pandemi av det här då, om man får vara lite lustig. Det är inte särskilt lustigt, det är tragiskt. Men ändå då, det där med att stillatigande samtycka till att
på ett brutalt vis lägga sig i andra länders inre angelägenheter kommer inom kort att visa sig vara ett hyfsat allvarligt begånget fel. Ja, men det är ju så alltså. Det är ju precis så det är. Och det här med failed state, alltså när stat havererar alltså. Lite grann som det där med Ryssland nu då, obligationerna ser ut att kunna göra. Vågar man verkligen göra så? Ja, blir inte det förtroendemässiga effekter som sprider sig? Har inte det en viss påverkan på trovärdigheten hos det seniora kapitalet? Om det är sagt att det inte kan och ändå gör. Hur blir det då egentligen? Vad är det värt då det här seniora kapitalet? Att det är någon form av godtycklighet vad det är värt. Gör som vi vill, annars blir det ingenting någonting värt någonstans. Kommer alla acceptera det? Nej, knappast. Oh, ja. En misslyckad stat är ett politiskt organ som har sönderfallit till en punkt där grundläggande villkor och ansvar för en suverän regering inte längre fungerar korrekt. Se även bräcklig stat och statskollaps som begrepp då. Alltså, en inte längre fungerar korrekt och då alltså. En stat kan också misslyckas om regeringen förlorar sin legitimitet även om den utför sina funktioner på rätt sätt, alltså till synes då i någon mening alltså. För en stabil stat är det nödvändigt att regeringen åtnjuter både effektivitet och legitimitet, och den här legitimiteten, den måste ju i den meningen vara någon form av folk eller befolkningsmässig förankring, det vill säga full medvetenhet och transparens alltså. Jaha, ja. På samma sätt när en nation försvagas och dess levnadsstandard sjunker, och då blandar man begreppen här nation och stat och länder och såna grejer, men ja, introducerar den möjligheten till total statlig kollaps. Fonden för freden alltså, teatermässigt sagt alltså, karaktäriserat ett misslyckat tillstånd som att ha följande egenskaper, och det här är alltså från Wikipedia här. Förlust av kontroll över sitt territorium eller av monopolet på legitim användning av fysisk våld, och miliser som anfaller delar av det egna landet, vet jag inte exakt hur mycket värre det ska behöva bli innan de konstaterar att där är det failed state direkt alltså. Ja. Urholkning av legitim behörighet att fatta kollektiva beslut. Ja, om de hävdar självständighet i delar av Ukraina så vet jag inte om de kollektiva besluten ska liksom gälla där. Oförmåga att tillhandahålla offentliga tjänster. Ja, det är naturligtvis fantastiskt med den offentliga förvaltningen i Ukraina nu. Det är en öppen demokrati, säger ju svenska politiker, som därmed kanske möjligtvis sätter sig själva i ljuset av, vad ska vi säga, ett lite lätt moraliskt förfall då, skulle vi kunna snällt uttrycka det som. Jaha, oförmåga att interagera med andra stater som fullvärdig medlem av det internationella samfundet. Ja, det tycks ju vara så att jorden tycks vara delad i det här, så det beror ju på vad man menar med det internationella samfundet. Är det en stat eller är det tre, eller exakt hur många det är då i så mått då? Eller det är naturligtvis de vanliga som sätter ribban för vad det ska vara för någonting, för det, allting är fantastiskt där, och kolonialväldet har varit väldigt bra för några och inte fullt så bra för alla andra. Ja, ja, gemensamma kännetecken för en havererande, fallerande stat inkluderar en central regering som är så svag och effektiv att den är oförmåga att höja skatter eller annat stöd och har liten praktisk kontroll över en stor del av sitt territorium. Och därför finns det ett icke tillhandahållande av offentliga tjänster. När detta händer kan utbredd korruption och kriminalitet, ingripande av statliga och icke-statliga aktörer uppstår då. Uppkomsten av flyktingar, ofrivilliga förflyttningar av befolkningen, kraftig ekonomisk nedgång och militär intervention både inom och utanför staten kan inträffa då i fråga. Jaha, jag vet inte vad fan man ska säga. Det är ju liksom, det, vad står det här för någonting? Det här är Ukraina, står det. Att säga att Ukraina är någonting som helst annat än en havererad stat.
failed state. Alltså det, jag vet inte, det är ju själva definitionen på det här som står på Wikipedia, och det får man ju ta på orden då. Det, så att säga, det skulle inte stå där, för då hade det varit så här bortcensurerat annars. Ja, det måste man ju utgå ifrån då. Det kan ju ingen klaga på att man använder det. Så. Mätvärdena utvecklas för att beskriva nivån på styrning av stater. Den exakta nivån på statlig kontroll som krävs för att undvika att betraktas som en misslyckad stat varierar avsevärt mellan myndigheter i fråga då. Dessutom är förklaringen att en stat har misslyckats generellt sett kontroversiell och kan, när den görs auktoritativt, ha betydande geopolitiska konsekvenser. Ja, jag vet inte, det här med att förbjuda andra partier som Zelenskyj har gjort. Är det liksom ett grundläggande kriterium för att inte vara en havererad stat? Nej, jag tror det är tvärtom. Alltså. Konstigt. Tänk att ingen har upptäckt det där. Vad märkligt. Det är ju konstigt. Man skulle ju säga att från rysk sida ska man kunna känna sig rätt trygg i det faktiskt. Det verkar ju, det finns ingen stat, det finns ingen part att förhandla med så att vidare. Och det här med valet av Zelenskyj, undrar jag så förlundrar om gäddan är en fisk. De kanske redan har upptäckt att det var fusk där. Men vet, de kanske upptäckt Kolomojski också. De kanske upptäckt Hunter Biden. Som han pappa. Und so weiter. Nancy Pelosi. John Kerry. Kan det vara så? Ja, jag har ingen aning. Ja, och man, vad de här pengarna, och det handlar om det här jätte 40 miljarders stödprogrammet då. Vad är det för någonting egentligen då? Och man snackar ju, nu jävlar kommer det hända grejer, och det är en riktig game changer alltså. Och när man tar sig väl tid att analysera detaljerna så inser man ganska snabbt att media vilseleder den amerikanska allmänheten och resten av jordens befolkning också. Naturligtvis alla andra medier som följer med där och sina strategiska partners till CNN och så vidare. Om verkligheten av de här 40 miljarder dollarna som skenbart är avsatta för att köpa vapen och utrustning i Ukraina med ett ymnighetszon av dödlighet alltså. Och Mark Kansian vid Center for Strategic and International Studies, alltså CSIS, inte det, det var en sån här tv-serie också, ger en utmärkt uppdelning av som faktiskt anslagits. Här en snabb sammanfattning: 19 miljarder dollar för omedelbart militärt stöd till Ukraina, alltså 3,9 miljarder dollar för stödjande amerikanska styrkor utplacerade i Europa, 16 miljarder dollar till ekonomiskt stöd till Ukraina och global humanitär hjälp, 2 miljarder dollar för långsiktigt stöd till NATO allierade och en försvarsdepartementets moderniseringsprogram. Alltså, då kan man se att, ja, direkt kan man se att Ukraina får inte militära godsaker till ett värde av 40 miljarder dollar alltså, för att slå ryssarna. De får inte ens 19 miljarder dollar. De 19 miljarderna är uppdelade i mindre paket där. Och 6 miljarder dollar för utbildning, utrustning, vapen, logistik, logistiskt stöd, förnödenheter och tjänster, löner, stipendier och underrättelsestöd till Ukrainas militära och nationella säkerhetsstyrkor, och detaljerna för utgifterna återstår att fastställa. Så de är inte ens fastställda, så de får ingenting fram tills dess då. 9 miljarder dollar för att fylla på amerikanska vapenlager som redan skickats till Ukraina, de har fått alltså. 4 miljarder dollar för de utländska militära finansieringsprogrammen. Detta tillåter att ett främmande land som Ukraina att köpa helt nya vapensystem. Vad kan Ukraina köpa för 4 miljarder dollar? Det borde kunna beställa då 444 M1A2 SB stridsvagnar, och få dem byggda och levererade. Det kommer att ta mer än ett år i alla fall. Eller så kan Ukraina köpa 44 F-35 och, men då är det bara kostnaden för själva kärran då. Så det är inga system och såna grejer med. Ukraina skulle då behöva hosta upp minst 27 000 dollar per flygtimme och plan, alltså 270 000 spänn alltså, och träna på. Det kommer bli dyrt det här. Leverans på det systemet skulle ta åratal då. Lockheed Martin tar för närvarande ut 91 per år alltså. Så om Ukraina är villig att vänta i 5 år, så kan de kanske ha den mest avancerade fighten i USAs arsenal då. Men det förutsätter att amerikanska flygvapnet slutar att köpa sådana här och låter Ukraina ta allihopa. Ja,
Det blir bra det här. Och man kan påpeka då att USA besegrade japanerna, hjälpte till att besegra tyskarna på kortare tid än som krävs för att bygga 444 F-35. Inte direkt en positiv game changer då, om man ser ur det perspektivet. Med tanke på dessa fakta kan Ukraina bara hoppas på att få 6 miljarder dollar i militärt bistånd inom den närmaste framtiden. Det är inte en ansenlig förändring, men det finns inget krav på det i första hand, hur de här ska spenderas på vapensystem som är effektiva mot ryssarna. Och där vill vi ju tala om igen då att och hålla igång den här apparaten som ändå är igång med de här miliserna. Det kostar faktiskt också pengar i det här. Och man kan väl tänka sig någon sådär att legosoldater blir legosoldater för pengarna, och då är det sannolikt inte så att det hade varit mer ekonomiskt fördelaktigt att förvärvsarbeta i skolköket på en mellanstadieskola i Sveg. Så. Kanske. Så det drar ju iväg lite. Det får vi nog anta. Alltså det kostar nog rätt mycket pengar. Och sen krävs det ju lite underhåll och såna grejer trots allt. Alltså. I den meningen. Mm. Så man får nog tänka lite här. Jaha. Och ja. Det, oavsett vilket stöd som ges i Ukraina, alltså under de kommande veckorna, så har ryssarna en avgörande fördel i sin kontroll över luftrummet. Sina precisionsmissil- och raketsystem med sin robusta elektroniska krigföringskapacitet där. Och det här är vi tjatar oss gröna och blå om, alltså. Det här med hur den här telekrigmiljön ser ut. Och det är ju ingenting som byggs upp på 5 minuter. Och har man kontroll på luften, ja, då har man kontroll på marken, i alla fall i den meningen man kan bekämpa saker. Mm. Och det omvända gäller inte, faktiskt. Nej. Drönarteknik, det är en game changer i alla fall. Den kan flyga när som helst utan att riskera att en pilot blir nedskjuten eller dödad. Och den kan utföra spaning och övervakning av fientliga truppers rörelser och platser, vilket förser en anfallande styrka med exakta geokoordinater för att förstöra fiendens trupper med missiler och raketer. Det spelar ingen roll om USA delar då fullständig underrättelsetjänstövervakning och så vidare och spaning om ryska styrkor, eftersom Ukraina har inga vapensystem för att agera på den informationen med dödligt våld. Dito om Ukraina har egna kraftfulla ISR-system, de har varken alltså luftvärn eller missiler om de vill attackera de ryska eller styrkorna då, och systemen. Faktum är att Rysslands luftförsvarssystem har varit ganska effektiva när det gäller att skjuta ner de plan och missiler som Ukraina försökt använda för att komma åt dem. Ja, men det är ju så, eller också är det ju inte så. Och det är inte så att de skriker sig blåa i västerländska medier över de här S-400 och förmodligen 500 också, för säkerhets skull. En hel del uppgraderat 300 också. Mm. Det är ju konstigt. Eller inte så kanske. Så det är lite som det är. Det verkar vara som att det är lite teater och frågan om Zelensky. Han är som gjord för att vila i frid snart den där alltså. Mm. Det är han ju alltså. Men å andra sidan vet man ju inte. Det kan ju vara så att han bedöms martyrisera sig då. Utan det, ja, det får vi helt enkelt se. Vad det blir av den saken. Ja, det är ju lite... Ja, men det är stort. En stora grejer. Jaha, Muskis är ju som han är, och han är en fantastisk djupa staten paladin enligt de här defaitisterna. Och ja, vad ska man säga? Nu har de bestämt sig för att göra en listig maskerovka då. Så ja, Muskis elbilar, de åker ur då det här hållbarhetsindexet, och man behåller alltså Exxon i samma andetag i det här. Och ja... Det skulle kunna vara så att det här är ägnat att väcka misstanken även hos de här defaitistiska typerna. Faktiskt. Det finns en sån där Asterix och tvedräkten. Den är liksom... Det är tänkvärd i de här sammanhangen. Alltså.
Alltså det är ingen som har ett behov av defaitism här nu. Och ska man hålla på i defaitista sig så bör man ju komma med en lösning då i den. Eller i alla fall en väl underbyggd problemformulering som man klarar att enas runt. Det måste ju vara en grundläggande förutsättning. Det är ingen idé att komma. Är man inte ens på den nivån så då är det ingen idé att gå vidare. Då kommer man hamna fel helt enkelt. Mm. Men det är en riktigt listig plan det här för att dölja att Elon Musk alltså egentligen är en djupa staten paladin. Då kommer då defaitisterna tycka. Mm. Och det går ju inte att bevisa att inte Rothschild är rymdödlar. Och att den mystiska judekonspirationen och satanisterna och djävulusiska och lallalaiska. Mm. Jag gör ju inte det. Och vi kan inte mäta ut saker heller och extrapolera. Vi kan inte få en kursriktning utifrån en historisk punkt fram till vårt nuläge. Och vi kan inte extrapolera framåt i framtiden i det här och på det viset få en optik, en bild av riktningen på en vilja som grundas på ett syfte. Alltså. Mm. Mm. Ja, ja. Syftlinjer, nej, det finns inga sådana. Enslinjer finns inte heller här i världen, har inte funnits. Nej, det är inga sådana begrepp som redan har funnits i miljoner år, men rätt länge i alla fall. Vad är det som då plötsligt händer? Putins signal sätter skräck i västledarna, Thomas Lundin i SvD. Och det här är lite, ska man säga, samma sak som jag redan har pratat på. Men vem är det som kontrollerar jallarhornet? The Bullhorn. Katlaluren. Heter det Katlaluren eller Katlaorn? Jag vet, jag måste kolla. Jag har ingen bröd med lejonhjärta här. Men, ja. Ja, hur är det här egentligen? Mm. Man chansar inte från den strategiska planeringsavdelningen hos de som motverkar den djupa staten. Amerikanska medier börjar torgföra att Donald Trump samarbetar med Xi Jinping och Vladimir Putin. Mm. Ja, Recep Tayyip Erdogan. Han var för kul när han var i Washington också. Ja, när säkerhetstjänsten spurtade ut på gräsmattorna och boxade ner folk. Det såg jävligt seriöst ut. Ja, redan där borde man faktiskt kunna begripa, de flesta borde kunna begripa att det där med Erdogans skydd liksom, det var tydligen inte någon sån där. Ja, men så kan det, kan ju säkert bli så kanske, eller inte alls, nej. Nej, precis. Jaha, vad är det som händer då? Det är dags att inse nu att man kanske inte har kontrollen längre från den djupa statens sida. Och så. Det kan ju vara så. Rysslands nya kärnvapenbestyckade internationella, och det här är alltså i Svenska Dagbladet nu, ska man tänka på. Alltså. Mm. På tal om defaitism då, det kan ju vara så att den behöver spridas till andra sidan också. Så här. Och då måste man ju undra då, varför gör den djupa staten så här om de ändå ska betala liksom, och fatta att de ska betala priser för vad de har gjort nu? Varför gör man så här nu då? Defaitisterna svarar nu. För lång tid, svaret är ogiltigt. Ja. Rysslands nya kärnvapenbestyckade interkontinentala missil RS-28 Sarmat, eller Satan 2 som den kallas i NATO, är en 35 meter lång historia där, och den väger 208 ton och har en räckvidd på 18 000 kilometer och kan inom loppet av minuter förvandla hela länder till nukleär aska. Och då kan man ju tänka sig på den här, vi kommer tillbaka till den här transporten man gör då i Sverige nu av den här generatorn, så vitt det går att utläsa. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting egentligen. Det ser ut som en lång cylinder alltså, men ja, det skulle kunna vara en elmotor helt enkelt, en generator då. Kanske omvänt. Ja, och man kanske ska ha den för, ja, frekvensstabilisering, man vet ju. Det skulle kunna vara en användning och som inte är så där helt sinister i alla fall. Ja, under hösten ska 50 av Putins nya supervapen utplaceras i sibiriska Krasnoyarsk
Krasnojarsk meddelade helgen Dmitrij Rogozin, chef för den ryska rymdfartsmyndigheten till Roskosmos, som avskräckning och som en klar signal till omvärlden att Ryssland är kapabelt att utplåna varje tänkbar fiende. Om USA hotar vår stat så har vi sarmat. Om ni anser att Ryssland inte ska existera så är nukleära aska det enda som kommer att bli kvar av er, varnade häromdagen vice ordförande i ryska statsdumans försvarsutskott Alexej Syravlev. Och Finland skulle gå med på NATOs linje. Varsågod, ställ er på led. Det var inte så diskret sagt kanske, va? Det är inte första gången som Ryssland hotar med kärnvapen, men få experter tror att det rör sig om mer än att sprida osäkerhet och rädsla i syfte att påverka opinionen och regeringarna i väst. Tysklands förbundskansler Olof Scholz, det är han kompisen med Magda där alltså, och Magdalena. Och Frankrikes president Macron är inte fullt så obekymrad. Öppet varnar han för att en trängd Putin kan se sig tvingad att trappa upp kriget och i värsta fall gripa till det yttersta. Jaha, och ja, som sagt, det får stå för vad det står. Nu måste folk börja förstå vad det är som står. Ja. Ja, det finns en mycket stor risk för att kriget eskalerar, inklusive kemiska vapen och kärnvapen, som nyligen makaronen till tyska medier strax efter det framgångsrika testet av Satan 2 i slutet av april. Makaronens slutsats är att till varje pris hålla dialogen med Ryssland vid liv. Det kan ju vara klokt kanske. Och ja, på samma linje går Olaf Scholz, som har beskyllt för bristande stöd till Ukraina. Men varför gör de så här nu helt plötsligt då? Kanske det är dags att tro, eller för västerlandet då, att förstå att det här, man tar väldigt lättvindigt på det där, det dör människor, ja, i andra länder och såna här grejer. Det är kanske dags att förstå att nu har man drivit det här så långt, till tröskeln, till en björn som sover. Mm. Och nu tänker björnen tala om vad som blir konsekvenserna om man fortsätter att störa det här. Björnen gör ingenting så länge den sover. Så är det. Den kommer aldrig på att ge sig ut och skövla och plundra och sån där skit. Nej, det gör den inte. Den håller sig undan. Ja. Och vårt intryck är att förbundskaptenen om folk i Sverige ska lyssna, inte vill leverera vapen till Ukraina, och att man hellre avvaktar och väntar på en vapenvila, för då försvinner pressen på Tyskland och då behöver man inte längre fatta modiga beslut, kritiserade häromdagen Ukrainas ambassadör i Berlin, Andriy Melnyk. Ännu längre går den förre översten och numera kristdemokratiska utrikesexperten i tyska förbundsdagen, han som inte ens har förstånd att förse soldaterna med kängor, Rodrich Kiesewetter. Och jag tror att förbundskanslern försöker vinna tid. Många av de utlovade vapnen hade för länge sedan kunnat levereras, säger han till SvD och tillägger: jag befarar att Olaf Scholz egentligen inte vill att Ukraina ska vinna detta krig. Han vill inte ha något systemskifte och inte heller ett maktskifte i Ryssland. Det är hårda anklagelser, men faktum är att Scholz vrider sig som en mask när han får frågor om kriget. Och Scholz, han har ju en del i bagaget, och möjligtvis har någon tagit över de, så att säga, ja, hållhakar som finns på honom i den meningen. Han gör som han är åtsagd i det här. I sin regeringsförklaring 19 maj slog han fast att Ryssland får inte vinna detta krig och Ukraina måste fortleva. Han avvisade också en av Moskva dikterad fredsuppgörelse och beskrev den tyska hållningen som genomtänkt och balanserat. Men oklart är vad han menar alltså. Ska Ukraina fortleva som en styckad rumpstat? Under någon form av utländsk fögderi? Jag vet inte. Återigen alltså, några i allmänhet och någon kanske i synnerhet har väl sagt då, kanske för någonstans runt 2014 då, att det känns lite aktuellt som att det skulle kunna bli någon typ av fögderi, va? Typ mellan, ja, vet jag. Jo, det vet jag. Tyskland och Ryssland och så. Men möjligtvis kanske Polen vill vara med på det här. Mm. Skulle kunna vara så. Men de har ju lite städning att göra på den också. Mm. Så är det ju.
Men det verkar, det med failed state och Ukraina, det tar man inte upp i den artikeln i Svenskan. Mm. Ja, men de här milisledarna, de är ju filmade från början med att ta mutor och såna här grejer. Det är ju rena skämtet. Det är ju liksom bara löjligt. Den som tror något annat är dum. Punkt. Så. Det är bara så. Ja, och möjligtvis vet de här milisledarna också att det här teatern måste pågå under lång tid och det handlar om ett folkbildningsprojekt inom ramen för en stingoperation i USA. De kanske klarar av att läsa då att det här och har räknat ut att det är någon form av koordinerad insats och så länge det här måste hållas igång för folkbildningens skull så sitter de rätt säkert. När det här börjar gå mot sitt slut, då är det dags att ge upp. Om man inte lyckas smita ut innan, vill säga. Mm. Och man kan väl säga så här, de riktiga äggen som vet att de inte har någon chans att komma undan i det här, ja, de lär ju stå där med skallen mot kaklet nu. Jaha, ja. Ska Ukraina fortleva som en styckad rumstat? Eller som en återställd nation inom gränserna före den ryska invasionen? Ja, vad var det för gränser då? Ja, eller rent av före ockupationen av Krim 2014? Ja, den här geografiska ytan, ja. Ja, vad finns den definierad? Vilken storlek ska det vara egentligen och under vilka förutsättningar? Mm. Ja, om Kina försöker rätta till Taiwan där. För USA har ju skrivit på det här One China-avtalet. Och, då tänker ju underlivsporslin agera militärt mot Kina. Mm. Men om... ja, de här utbrytarrepublikerna i Ukraina bryter sig ur och man ger sig på och massakrerar de ryska delarna av befolkningen. Ägnar sig åt etnisk rensning. Mm. Vad är det för jävligt? Ja. Det är inte så konsekvent det här, men jag tror vi tjatade om det förra gången redan, så vi behöver inte återkomma till det ännu sådär. I omvärlden växer osäkerheten om det var tysk, om var Tyskland står och varför EUs viktigaste land svävar på mål istället för att leda i det här. Ja, kan man ju fråga sig. Kan det vara så att det inte finns så många ledare kanske? Till skillnad från Storbritanniens Boris Johnson och ledande amerikanska politiker som öppet säger att målet är att Ukraina ska vinna och Ryssland försvagas till den grad att det aldrig mer kan starta ett angreppskrig i Europa. Ja, man får väl anta att Boris vet vad han gör faktiskt. Med Stefan Meister och The German Council of Foreign Relations, CFR alltså, varnar för att döma ut Olaf Scholz. Han tror inte att Scholz viker sig för Moskva. Men förbundskanslern är övertygad om att ett försvagat, internationellt isolerat, förödmjukat och oberäkneligt Ryssland knappast kommer vara mindre farligt än idag alltså. För supermakten i USA som ligger långt borta från kriget, det är väl det vi poängterar lite där. Är det lätt att slå an brösttoner, pekar Stefan Meist. Tyskland och Frankrike, stormakterna som dominerar EU, gör andra säkerhetspolitiska och ekonomiska övningar. Man kan säga att den geografiska medvetenheten är någonting som man verkar liksom ta ganska lätt på sina håll. Inte minst i horhuset Rose and Bad alltså. Ja... som sagt, skulle kriget utvidgas har Europa helt andra kostnader och helt andra intressen. Scholz ser dessutom en koppling mellan vapenleveranser och risken för en upptrappning av kriget, säger Stefan Meister till Svenska Dagbladet. Slutligen utgår regeringen i Berlin från att det förr eller senare blir nödvändigt att förhandla med Ryssland om en vapenvila och någon form av fredsuppgörelse. Och det är därför det är otaktiskt att ha... att i förväg ha utdömt alla alternativ alltså. Det här med handlingsfriheten är alltså oerhört viktigt i strategiska sammanhang. Och när det handlar om en sån, vad ska vi kalla det för, intrikat verksamhet som det här handlar om, att bekämpa den djupa staten med, inte minst med hjälp av infiltrationer hela tiden. Sådär, för att få folk att vidare exponera sig i sina moraliskt tvivelaktiga förehavanden. Ja, då blir det ju inte... mindre komplicerat i vart fall. Det tror det var uppenbart. Jaha. Och ja. Scholz är helt enkelt försiktigare och mer skeptisk
när det gäller Ukrainas möjligheter, konstaterar han. Och det kan ju vara så att Scholz kanske i någon mån har läst på lite om vad en havererad eller failed state är för någonting. Jag menar att man försöker upprätthålla den här kulissen, eller man upprätthåller den då med gaffa, tejp och ståltråd och Karlssons klister och såna här grejer. Det är ju av den anledningen att folkbildningsprojektet ska kunna drivas vidare. Det går ju inte annars. Och då kommer det här bli världens röra, för den allmänna medvetenheten har inte kommit till den punkten än, även om det är extremt nära för det nu. Folk förstår, folk ser, folk vet inom sig i det här. Det är liksom ingen snack om den saken. Så är det bara. Men det är lite kvar. Och ja, det är inte den minst viktiga delen, skulle man kunna säga alltså. Och ja, både Scholz och Macron tycks utgå ifrån att Ryssland inte kommer att kunna besegras i Ukraina. Alltså. Och vad som väntar är istället ett långt utnötningskrig utan avgörande militära framgångar för varken den ena eller den andra sidan. Och det kan väl säkert äga sin riktighet i någon mån och mening. Och som sagt, hur ska det här bli då? Jag menar, befolkningen är ju vana, korruptionen är ju längst ner, den började högst upp. Och nu är den ända ner på minsta längst ner alltså. Minsta individnivå där nere. Ja, hur ska det här bli då? Det är ingen lätt grej att administrera. Och de lär inte kunna sköta sig själva. Nej. Det finns fler som inte lär kunna sköta sig själva. Under blågul fana, som man brukar säga i vissa sammanhang. Ja, ja. Man ser, ja. Slutsatsen som Scholz drar är enligt Stefan Meister att Europa måste lära sig att leva med ett aggressivt Ryssland. Alltså ett Ryssland som inte accepterar de här, vad vi ska kalla det för, trakasserierna. Och att man lägger sig i Rysslands inre angelägenheter på ett brutalt vis och så vidare. Som man gör i Kina. Som visserligen är försvagat men ändå starkt nog skapa instabilitet och oro i Europa. Och det får man nog leva med. Och man kanske ska ge fan i att pilla på det där alltså. Och sukta efter deras naturresurser. Och deras inre marknader. I någon annan mening än vad som är moraliskt försvarbart alltså. Och vi kommer tillbaka till det här. Eller vi kommer in på det alldeles strax. Och vad är det här egentligen för någonting? Och Sverige får naturligtvis försäga sig själv i det. Och visa och hänga upp repet som vi ska hängas i den meningen alltså. Till det hör också en ny europeisk säkerhetsarkitektur där Ukraina knyts närmare till EU, och det kan nog stämma, och får status som kandidatland, vilket ledningen i Kiev hoppas ska ske redan i juni då. Och att det sedan kan dröja en 15-20 bast sådär, eller tills ett eventuellt medlemskap, tros vara mindre viktigt. Vad som räknas är signalen till ukrainarna och till Moskva. Och det kan väl vara lite bra sådär. De får väl stå där under någon form av internationellt fögderi i 20 år sådär, till de har visat sig värdiga att så att säga slippa det. Och då kan de få börja bestämma själva hemma istället då. Och det verkar väl vara en trevlig lösning kanske. Ja, samtidigt måste EU-länderna höja försvarsanslagen och skapa en tydligare europeisk säkerhetspolitisk profil. Det är både Tyskland och Frankrike överens om, och man måste ju så att säga hålla hökarna på mattan lite grann sådär. Hur det ska ske råder det däremot mindre samstämmighet om, och det kan man ju säga så här att ja, den lilla samstämmighetsskillnaden, den kommer ju naturligtvis, det lilla deltat där, det kommer naturligtvis vara helt avgörande, för det blir ingenting av med det där projektet med så att säga, den ja, reguljära militära verksamheten kommer inte behövas i den meningen, för ja, Emmanuel Macron driver hur som helst massivt på för det europeiska försvarssamarbetet då alltså. Olof Scholz är försiktig, han vill undvika allt som skulle kunna ses som en försvagning av NATO och relationerna till USA. Och men det, som sagt, verkar ju Recep Tayyip Erdogan var ganska intresserad av att, ja, så att säga, undersöka närmare hur det egentligen förhåller sig med det där. Bakgrunden är att Tyskland är beroende av det amerikanska kärnvapenstödet, ja, som en säkerhetsgaranti, medan Frankrike har sina egna kärnvapen.
Som EUs viktigaste land och världens fjärde största ekonomi vore det naturligt om Tyskland tillsammans med Frankrike tog på sig ledartröjan när EU omprövar sin säkerhetspolitik och relationerna till Ryssland. Den stora frågan är om Scholz är villig för det här. Gustav Gressel, säkerhetspolitisk expert vid European Council of Foreign Relations, är skeptisk. Scholz söker motstånd i det egna socialdemokratiska partiet. Men i kristider måste en förbundskansler våga fatta... Han möter motstånd, måste jag säga. Ja. Men i kristider måste en förbundskansler våga fatta obekväma beslut. Som Angela Merkel, som drev igenom en i partiet omstridd flyktingpolitik 2015 och stödde Grekland i eurokrisen, säger han till SVT. Och hon begrep ju att det här får inte bli havererade statsobligationer, men det fattar inte de andra. Så det var inte så mycket att snacka om. Ja, Stefan Meister vid tankesmedjan DGAP håller med Scholz må ha befogade invändningar mot USAs målsättningar i kriget. Han har förmodligen också mer realistisk syn på Ukraina och Rysslands framtida roll i Europa. Och det verkar som att rätt många har förstått det här. Men läser man så att säga texten till sitt primärt nominella värde här, alltså det första då alltså, och inte tänker efter, då ser det ju lite konstigt ut, men bryter man lite i texten så ser man ju ganska omgående att det här var fan liksom, kom igen nu här. Ja, men samtidigt verkar han inte förstå eller vilja förstå att vi lever i ny realitet i bakgrunden till att Tyskland inte leder den här krisen och att Scholz inte finner relevanta svar på den ryska utmaningen, konstaterar han då. Och som sagt, det här är Svenska Dagbladet idag alltså. Och ja, Putins signal sätter skräck i västledarna. Ukraina, väldigt svår situation i Donbass. Ja, militärexpert om kravet skulle bli en köttkvarn här om allmän värnplikten. Eller man mobiliserar de värnpliktiga i Ryssland. Och, ja, har, och sen kommer det konstigt en podd där. Lite lustig faktiskt. Den utrikespolitiska... redaktören SVD. Har Ukraina verkligen övertag i kriget? Ja, ja. Det är ju som det är nu helt enkelt. Här i Sverige är vi mer intresserade av HBQT och sånt. Regnbågar och HBQT-paranoia nog räknat, det vill vi ha. Allvarligt, alltså i den här intellektuella lytes... komiken och Soros-finansierade avarten, det kommer att straffas att hålla på med det och tycka det är viktigt alltså. Ja, i ett försök att vara mer inkluderande och välkomna till HBQT-gemenskapen här i Makaronlandet så har den franska staden Marseille tagit bort mamma och pappa från civila dokument och ersatte dem med termerna förälder 1 och förälder 2. Ja, det behövs alltså ta till rätt extrema, så att säga, signalvärden för att få människor att reagera i det här. Fransmännen har nog en lite annan, så att säga, psykosocial disposition än svensken i gemen alltså, i så mått, men det länder inte fransmännen till någon större fördel om vi säger som så. Det är ungefär lika jävla illa ja, nedersta raden i nettot alltså. Så där, som sagt, man får ta det på olika vägar, det har så också gjorts därför. Jaha, räkna med dubbel moränta, säger årsskiftet. Det här med ekonomiska frågorna alltså nu, vad det här beror på. Ni kommer faktiskt upptäcka att det kommer jag inte ta upp särskilt mycket mer, för den frågan är intellektuellt död alltså. Det här med ekonomi, det är visserligen det allt bygger på, men det får man faktiskt börja förutsätta att man, i de här mysen förutsätter vi det i alla fall numera framgent, att det här faktiskt har man koll på. Man ska inte titta på de här mysen framledes om man vill ha någon form av extra utbildning i monetärmekanik, det tror jag inte. Nej. Däremot så kommer det att komma i poddformen, då, Free People's Movement här, så kommer det att komma ett klipp om monetärmekanik. Det kommer det att göra också för säkerhets skull. Annars finns det ju, för de som fortfarande står ut med att höra mig prata, så finns det ju en kort klipp på YouTube där, och jag tror det räcker att skriva skuldmättnad faktiskt. I söker ut dem på YouTube, så ja. Det kan man ju tänka på kanske. Och det är inte särskilt märkvärdigt.
Ja, och sen kommer då någon fråga då, hur kommer det sig att banken kan höja räntan nu? Har inte de fria pratat och sagt då att det är räntan som är problemet, att höja räntan kraschar ekonomin och snabbare, och att banken inte kan höja räntan på grund av räntekostnader, fundersam då kring det här och lite vilsen då. Och man kan väl vara lite fortfarande ställa vissa krav på att man ska tänka i det här, då kan man, även om man är vilsen så där, får man försöka tänka då så här. Och tror man då att man vill höja räntan och haverera systemet och som blir fallet nu då, om man hade, då hade de kunnat göra det för länge sedan då istället, när de hade då, varför försöker, börjar de inte bara ta 30% för på en gång? Vad beror det på? Om de vill haverera systemet. Mm. Ja, nu hamnar ju allt det här i knät på de som ska ha det i knät. Det är ju uppenbart. Och det kan ju möjligtvis vara en sån liten detalj som de som motverkar ju på staten har tagit med i sin strategiska planering. Det skulle ju kunna vara så rent utav. Faktiskt. Och det här börjar som sagt som en stingoperation i USA. Den verkställande handen. Mm. Och det amerikanska utrikesdepartementet är ju då så att säga den här vita handen som har skött göranden och låtanden för djupa statens räkning på inrådan eller anmodan av de som sköter den strategiska planeringen. Och de är ju betydligt äldre än amerikansk utrikespolitik. Mm. Så är det ju. Mm. Ja. Så är det ju. Mm. Det är de gamla ostindiska kompanierna alltså som det handlar om. Och sen har det här så att säga växlat ur och växlats in i annat då, när det moderna kriget fick utseendet av att 80% är då informationshantering, och när telekommunikationen kom in i bilden så blev det hela vad det blev. Mm. Varvid man försökte gå ännu djupare under jord naturligtvis från den djupa statens sida. Då blev det verka utan att synas. Ja. Ja, det är ju lite sådär. Och vi sa ju det att vi ska ta en vals om det här med vad det här egentligen är då. Och ja, man kan säga att investeringsskyddsavtalsdöden kommer på besök här vad det lider. Och det här är någonting som väcktes som en fråga då, ska man låta då det här med Swedavia då, ska man låta kinesiska företag ha hand om bevakningen där då, säkerheten. Mm. Och det är ju då, det handlar ju om då framtvingande förslag då om förbud mot utländska investeringar inom skyddsvärda områden då. Och det här slår ju tillbaka nu genom reflexiv kontroll. Den här investeringsskyddsavtalen, alltså som Sverige har försett hela planeten med, i alla fall 184 länder då. Mm. Plus i dubbel upplaga då, eftersom det handlar om kraftförsörjningen också. Mm. Ja. Och det här är ju som sagt, här får Sverige hänga upp repet för sig själva nu. I anledning av Sveriges säkerhet och utländska investeringar så noterar vi att Molgam, då, ja, Molgamen alltså, den dystra gamen, uttryckte sig så här i ett svar i en debatt i riksdagen. Och vi tänker liksom, kan det vara med Huawei-bäring det här och så vidare när svenska staten slänger ut? Och ni kommer ihåg den här stämningen som är då från Huawei-sidan. Ja, stacklade det inte på Morgan? Ja, det kan man ju tänka lite grann på faktiskt. Säkerhetsfrågor står högt upp på regeringen. Här är Morgan Johanssons egen version alltså som kommer nu. Jag säger det själv. Ja. Som svar på en fråga. Säkerhetsfrågor står högt upp på regeringens agenda och det är angeläget att utländska aktörer inte ska kunna använda sig av direktinvesteringar på ett sätt som hotar den svenska säkerhetsintressen eller samhällsviktiga funktioner. Ja, och med tanke på att vi är ett litet exportberoende land, då borde ju folk redan där undra om de här, kanske det här borde gälla i andra länder också, skulle det här kanske kunna tänkas vara någonting som borde appliceras internationellt, att inte man kunde ta över länder på det här viset, för det verkar ju uppenbarligen vara det som är det upplevda problemet i den här frågeställningen alltså.
Ja. Regeringen har därför ut i augusti 2019 en särskild utredare. De gav alltså en särskild utredare i augusti 2019 ett uppdrag då, att en oberoende kan man ju gissa då förstås. Att bland annat, men det här är alltså 2019, tänk på det nu här alltså. I det här, vem som var amerikansk president och vilka som 2019 fick nytt fögderi där på senhösten. Va? I november, december där. Och ja, den här särskilda utredaren fick i alla fall uppdrag då, bland annat föreslå hur ett svenskt system för granskning av utländska direktinvesteringar inom skyddsvärda områden kan utformas. Uppdraget redovisades i november 21 och statsoffentliga utredningar 2021:1:87. Förslaget har remitterats då till berörda myndigheter och så vidare. Så det här pågår alltså. Införandet av ett granskningssystem för utländska direktinvesteringar, bland annat kritisk infrastruktur, är en prioriterad fråga för regeringen. Det rör sig dock om ett komplext arbete där det är viktigt att hitta rätt balans mellan att hantera säkerhetsrisker som vissa investeringar kan innebära eller föra med sig och att samtidigt behålla Sveriges attraktionskraft för utländska investeringar. Ja, det där sista är ju vad det är och måste ju se ut så ännu så länge alltså. Betänkandet bereds nu inom regeringskansliet och när den processen är färdig planerar regeringen att lägga fram en proposition till riksdagen. Stockholm den 18 maj 2022, alltså det är förra veckan. Morgan Johansson, och ja, jag vet inte, ja. Det kanske är någonting som folk borde tänka på det här. Kan det vara viktigt det här? Kan det vara så man har gjort, de här globala företagen? Jag vet inte. Ja, det hade ju sett för jävla konstigt ut om Sverige hade bara de här investorföretagen. Och kontrollera så mycket med så lite. Det måste ju finnas mer. Det här klustret måste ju ges en liten sminkning. Naturligtvis. Vi behöver lite Hennes och Maurits och sådana grejer. Man tar in dem i det där. Och förklarar så här ser det ut. Ja, ja, men de gav ju upp tämligen snabbt också. Jaha, och inför opinionsbildnings... situationen så är det ju så här att inför informationskrigets nästa och opinionsbildningsmässigt avgörande slag som står nu alltså, så kostar ett nummer av SvD:s pappersupplaga hur mycket då? Undrar man ju då. Och man kan säga att det är ungefär 40 spänn för ett enkelnummer. Och man kan ta en helgprenumeration med 8 nummer för 399. Och det är naturligtvis att alla pensionärer som tycker om att läsa papperstidning på söndagar och lördagar och söndagar tycker att det här är jättebilligt. Och inte en enda av dem kommer strunta i det här. Och om de nu till äventyr skulle göra det ändå, så kommer de få läsa sånt där som vi just har läst här. Hur blir det här egentligen? Vem är det som har kontroll på vad? Det kan man ju faktiskt fråga sig nu. Det är ju lite speciellt alltså. Vad innebär det här alltså? Jaha, och de här underrättelsetjänsterna, om vi hoppar tillbaka till USA. Det börjar bli riktigt jävla tjurigt väder då. Eller storm då, när Sassman-fönstret öppnas ännu mer alltså. Det är ju liksom så. Frågan är vad Jim Comey gjorde egentligen. Ja. Han verkar lite egomanisk helt enkelt. Det är så. Jaha, och grindar utan logiska kretsar. Internet alltså. Bill Gates då på Göteborg, med Göteborgs humor alltså. Och hur funkar Bill Gates då utan internet? Han betalar i alla fall. Microsoft betalar licensavgifter till. Och eftersom Ericsson tillsammans med Amazon har haft hand om Pentagon och CIA:s informationshantering, så svårigheten att stänga ner Microsoft, det klarar ju i alla fall kineserna av att göra. Det klarar säkert Ericsson också om de vill. Men Microsoft är inte så uppkäftigt. Han är värsta farsfigur än vad George Soros är. Han är en gravid Soyboy liksom. Ja. Ego
manisk. Ja, som sagt, enligt uppgift. Papperstiger, ja, det ser starkt och farligt ut, men i själva verket är det harmlöst alltså. Ja, vad ska man säga om det? Verkar deprimerande. En svensk tiger. Men det är kanske dags för oss att resa oss upp lite grann och ta tag i det här alltså. Symbolernas hemliga värld har börjat gå på SVT Play. Det går parallellt i Finland, lustigt nog. Det här med förbjuda symboler. Man pratar om svastikan här. I ett neutralt land alltså. Mm. Att förbjuda symboler istället för att neutralisera dem här alltså. Förklara vad det är för någonting. Ta bort den här konstiga världen. Varför gör man inte det? Det innebär att den här konstiga myten är någonting som man vill bevara alltså. Varför inte säga som det är istället kring det där? Så tar man bort allting i det där. Mm. Det vill man inte. Säger inte det någonting? Om tanken, om uppsåtet eller sådär. Jag är inte säker. Jag tycker att det skulle kunna vara så. Alltså. Ja. Jaha, ICAN då alltså. En kärnvapenexplosion får katastrofala konsekvenser. Sot och rök i atmosfären skulle leda till att temperaturen drastiskt sjunker. Det är dåliga skördar som leder till svält i hela världen. Och det är ju rena klimatsuccén, då sjunker temperaturen. Det är jättebra ju. Ja. Och kärnvapen är ju inte enbart ett politiskt vapen som existerar för den allmänna opinionsbildningens skull. Eller är det inte? Eller är det det? Hur fan är det här egentligen? Vad antyder den där boken som jag hade där? Eller läste högt ur? Jag sa något om det. Mm. Ja, det är jävligt märkligt alltså. Och hur var det med den där kärnklyvningen alltså? Christian Birkeland. 1906. Norsk Hydro. Den här Eide. Mm. Som var med och bildade Norsk Hydro tillsammans med Wallenberg och Birkeland. Mm. Aluminium. Oxid. Bomber. Tyskland. Japan. Kärnklyvning. Kärnvapen. Det är inte många personer det handlar om. Alltså det är väldigt få. Västvärldens första diplomat. 1907. Hade också namnet Wallenberg. Ja. Ja, som sagt, det var det. Det var det. Ja, och ja, någonstans så måste man ju dra en gräns då så att säga i det här. Och man, ja, även vi måste ju då i det här sammanhanget välja lite grann och begränsa oss. Vi kan inte köra allting på en gång heller, men ja, hur som helst, vår uppgift är ju så att säga att gå djupare och snabbare framåt hela tiden, att driva det här. Och sen är det så att när uppsamlingsfunktionen på bredden, den faller längre bak då. Det är så det här har vuxit organiskt och det är så det kommer fortsätta att växa organiskt, och därför blir det så oerhört stabilt i, ja, så att säga, riktningen, därför alla har så att säga samma problemformulering i det här. Och ju mer man bygger på i det här då, desto snabbare sprider det sig åt sidorna längre bak. Alltså det blir exakt som ett fiskstim alltså i det här. Och ja, det är ju så att USA hindrar Ryssland från att betala obligationsinnehavare genom amerikanska banker. Och det här är ju någonting som är lite lustigt kan man säga, för det leder ju så till att de här förlusterna, de drabbar bankernas balansräkningar. Det är ju bara så liksom. Det är ju där de är bokförda som tillgångar, de här skuldsedlarna. Mm. Vilket i sin tur reser den jordblygga misstanken om att börserna, ja, möjligen blir lite stressade eller nedstämda rent utav alltså. Mm. Alltså själva kärnprimärkapitalet, det finaste av allt fint, blir helt plötsligt någonting som inte är någonting. Jaha, istället för att vara det finaste av allting. Och det är ju frågan om det är så särskilt lyckat. Mm. Det är ju inte frågan om något jättelitet sådär.
Och möjligtvis är det ju så att själva den tanken så att säga är vad som ska väckas i folk nu eller människor i allmänhet. Biden-administrationen kommer att förbjuda Rysslands regering att betala obligationsinnehavare genom amerikanska banker från och med onsdag morgon i morse alltså. Det rapporteras i NBC under kvällen. Draget är genialiskt alltså. Mm. Och visserligen ryktas det att man redan har betalat det här med hjälp av valutareserverna. Mm. Så kan det ju vara. Mm. Men man kan också välja att driva det här då. Mm. Ja, ja. Soros är stressad alltså. Han är väl kanske inte så svår att övertyga alldeles stund han inser att inga bluffar i världen kan bedra verkligheten alltså. Och det här kriget kan vara början på tredje världskriget och han hävdar då att det kan hända vad som helst om Vladimir Putin blir pressad. Ja, för att det här skulle bygga på en planering där han har blivit lurad hur länge som helst. Eller kanske inte hur länge som helst, han har varit i stackel rätt så länge. Det är ju inte så precis att han har försökt gömma sig under de senaste åren heller. Och det får man väl anta beror på att han har varit tvungen att exponera sig. Han syns ju betydligt mer än man gjorde under hela sin så att säga, ja, storm- och drangperiod. Alltså när han var, då var han dold av någon anledning. Man verkar lite mer utan att synas då vid den tiden. Det är ju konstigt. Jättemärkligt, är det inte det? Ja, kan man ju tycka. Tycker jag i alla fall. Och nu är det som det är alltså. Och naturligtvis kommentatorsfältet är fyllt av fantasifulla grejer om hit och dit. Och återigen alltså, det moderna kriget består av de beståndsdelar det består av. Och gör så har han inte kontroll på någonting av värde i det sammanhanget. Och det sätter honom på rankinglistan på en påfallande låg position i förhållande till vad väldigt, väldigt många uppfattar det som. Oavsett om man försöker med djävulsmixen och ja, whatever liksom. Ja, frågan som fler borde ställa sig just nu är kanske faktiskt hur det löser sig. Och minst då att den gode Jens faktiskt inte byter jobb till norsk centralbankschef. Och löser sig och löser sig. Stoltenberg säger, vi löser det här. Besluten i Finland och Sverige om att ansöka om NATO-medlemskap är historiskt. Och de ultimatum som Turkiets president Recep Tayyip Erdogan ställt kommer att kunna lösas. Det sa NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg i Davos bara timmar efter Turkiet presenterade sin kravlista för att godkänna ett svenskt medlemskap. Och ja, som sagt, frågan är hur det här löser sig. Och Jens han tog ju inte det jobbet som centralbankschef. Som i och för sig också var någonting som är uppenbart riggat för att dra till sig uppmärksamhet. För att skapa en optik, för att skapa en opinionsbildningsmässig effekt genom en informationsmässig värdeladdning som får människor att reagera på ett visst givet sätt enligt ett visst önskat syfte. Jag vet inte hur många har sagt det här, men jag kan dra såna här rangen, jag anar inte hur länge, jag tröttnar inte alltså. Så alltså. Jag ger mig inte. Det ska in som hon sa där i Raskens. Det sa hon inte. Den är stor som en kattaskalle sa hon förresten. Hon sa att hon inte tyger mer. Ja, ja. Men i alla fall. Det här ska in i huvudet på folk. Det är bara så. Och Jens han är ur det perspektivet vad ska jag säga, en rätt uppenbar marionett. Fast nu är det tydligen någon annan som håller då i tyglarna. Även om du ska föreställa att det är som alltid som vanligt va. För att människor ska förstå det här. För att den här optiken ska skapas. Så. Ja, ja. Sådär. Vi löser det som sagt. Ja. Det är ett frågetecken på den, ja. Ja. Hermansson var det. Det måste bli tydligt att det är en polisstat som ska växa fram. Och journalister som inte sitter fint får sitta i frysboxar. Och ja, jag vet inte det här. Jack på Sobek där har ja, det måste bli tydligt, det är överallt över hela jorden, det måste vara så här nu och ha förtröstan, tänk efter, spring inte med känslan så där. Gör inte det, det är precis som vi börjar med, det låter ju för jävligt när Nokias vd säger att vi ska operera in alla de här, men tänk till nu för fan, Nokia det är inte ljusår ifrån Ericsson om vi säger så.
Det är inte särskilt långt geografiskt som till Finland heller. Och de har inte bestämt någonting någonsin där sedan ja, Bo Jonssons gripsdagar. Och då bestämde de absolut inte, för det var hans tomt på den tiden. Mm. De har nog räknat aldrig bestämt någonting någonsin någonstans i det här. Nej. Och tyvärr har de inte beskrivit det själva riktigt heller. Nej. Det är ju det. Finna saker vår. Ja, det var finna ner bort. Eller det var inte alls bort, det var Investors på senare tid. Ja, ja, ja. Ja, men de var ju stora ens. Ja, tjena. Stora Kopparberg heter det. Mm-mm. Vi hade ju trädgårdsmästare där en gång, Carl Johan de la Garde, som skötte upp trädgården. Mm. Ja, ja. Och som sagt, det här med Durham och den verksamheten, det är ju vad den är med det här Crossfire Hurricane och Sussman-fönstret. Det kom ju, ja, som sagt, det börjar gå mot den intellektuella döden det också nu. Det är helt givet vad det ska landa i. Och det är lite grann som att när man säger, eller jag har sagt det, så att det här är intellektuellt dött. Och det är som att säga, alltså från början så har jag så här att jag tänker, det är ingen idé att diskutera de här virologiska aspekterna i det här. Alltså det, hela skiten var ju mycket riktigt upplagt så att det fanns ett felaktigt test som inte fungerar helt enkelt. Och det gick inte säga någonting i de sammanhangen. Det fanns någonting som var kanske farligt som en förkylning då, motsvarande, så gjorde man en medial show av det här istället. Och sen tryckte man fram de här vaxen då. De är i princip gjorda för att, inte för att döda befolkningen, alltså, för det finns otroligt mycket mer effektiva sätt att göra det på här. Och då hade liksom inte djupa staten någon som helst koll på det här längre, utan det är fortfarande inom ramen för samma stingoperation här. Så här måste det gå till för att folk ska vakna. Och det är klart att vi dras ju med alla de här människorna som är på kant med samhället också då, i den meningen att de vill ju gärna tro det värsta. De är lite grann sådana dödsmördarvaxer och defaitisterna. De är lite samma andas barn. Alltså, och naturligtvis finns det ju folk som tar skada av det här också. Precis som alla läkemedel. Så är det ju också. Men ja, man ska säga, det fanns ju en anledning till att man valde att friskriva de här. Mm. I det stora hela kan man väl säga så här att läkemedelsindustri som inte syftar till att förbättra, främst syftar till att förbättra människors hälsa, och istället främst syftar till sin egen monetära, ekonomiska nyttomaximering. Jag menar, hur jävla svårt ska det vara att fatta det skeva i det? Fan, kom igen alltså. Och man måste lägga upp det på så vis när man håller de här diskussionerna. Det är inte rimligt att tro. Alltså det är precis som en krigsmaterielindustri som främst satsar på egen nyttomaximering. Det är liksom ingen lyckad grej för den strategiska, operativa och militära verksamheten. Nej, det är det inte. Det är helt jävla värdelöst alltså. Ja, ja. Och som sagt, Svenska Dagbladet idag, vi har det på ingressen till och med. Faktiskt. Jaha, Kina varnar USA då för att leka med elden efter Bidens, de här Taiwan-kommentarerna då. Och det är ju liksom, ja, militärt försvar av den självstyrda ön Taiwan i händelse av en kinesisk attack. Och ja, man kan väl säga så här, det är ju inte vad man kan kalla för militär kraftsamling, i alla fall i någon egentlig mening. Inte i någon mening faktiskt, när man gör så och situationen ser ut som det gör med Ryssland. Och det här handlar ju naturligtvis om att väcka tanken hos den amerikanska befolkningen. Men helvete alltså. Har vi inte nog problem med Ryssland nu som står här och med de här jävla Sarmat-grejerna och utlovar liksom en nukleär askhög liksom av det här landet, och våra egna militärer säger att det där kan vi inte hantera. Nähä. Och då kommer underlivsporslinet på att bjuda upp den kinesiska draken till dans. Genialt. Det måste, opinionssiffrorna måste gå i taket liksom. Jag menar, inte, ja, den mest patriotiska hillbillen kommer ju liksom tycka att det var en jävligt bra idé liksom. Det där verkar långt bort och farligt dessutom. Direkt. Och direkt, alltså, ogenomtänkt. Ja. Men det är en del av folkbildningen i det här alltså. Det gäller att förstå det nu. Det finns liksom inget annat.
Och som sagt, vi svenskar, vi har att tänka på. Vi har blågula färger enligt Zelensky. Ja. Och vi måste nog visa faktiskt att det överhuvudtaget finns någon kraft, något engagemang som faktiskt driver på en beskrivning av verkligheten samfällt i det här. Och det gör vi. Och vi växer. Och det är jättebra. Och alltså så. Och vi måste liksom få människor med oss i en större omfattning. Och vi måste gå på bredden. Och det kan inte jag göra. Jag kan bara göra det jag gör. Och ni måste fylla på i resten. I det här. Det är bara så. Sprid Free People's Movement. Sprid turträdet, vill jag säga. Men, inte visdomens träd heller. Och inte livets träd, nej. Kunskapens träd heter det. Yggdrasil. Mm. Så ta inte med den här jävla ekorren Ratatosk där, alltså. Mm. Ja. Mm. Jaha. Ingenting sker av en slump, alltså. Och vad ska man säga? Det här med ABB och alla de här bolagen. Och hur det här sitter ihop i... Ja, inte särskilt komplicerat sätt, alltså. Och jag har sagt det förut, jag kan säga det igen. Alltså, jag tycker ju personligen då att de här marketingkartorna vore ju trevligt då om man från de som motverkar den djupa staten faktiskt osläppte upp den här funktionen igen. Tycker jag verkar rimligt. Mm. Och man får ta det så att säga, lägga till en parameter i där man kan mäta det över tid och så man kan mäta det bakåt så långt det nu finns uppgifter registerhållna. Mm. För det lär ju finnas ordentligt om man säger som så. Det behöver vi inte vara ett dugg oroliga för. Mm. Men möjligtvis är man också tvungen att dra vissa gränser för att som sagt hållhakar i hållhakar i det. Mm. Och när de blir, folk följer ju så länge de upplever att de måste då, men samtidigt är det de som bestämmer sig någon dag för att ja, nej, men det här skiter jag i då. Alltså, glöm det. Så där jävla farligt är inte det där att bli folk får reda på det där. Det skiter jag i liksom. Det säljer jag mig inte för längre. Det kan ju vara liksom en faktor det som gör det hela lite mer tveksamt möjligen då, men med det här med tiden. Jaha, och Tyskland då planerar att temporärt då återaktivera det här med kol- och oljeeldade kraftverk alltså. När, om det här då är händelse av att Ryssland stänger av den här gasexporten då till Tyskland. Mm. Det är som sagt, det dras ihop alltså. Det är som en kramp. Ja, det verkar ju miljövänligt. Och vad man ska säga om det är Greta kan man ju skrika rakt ut kanske. Möjligen. Om man tror det hjälper. Och så kommer vi till den här tjusiga transporten som inte är så där alldeles lätt att begripa vad det här egentligen är för någonting. Och jag är inte säker på fortfarande vad det är för någonting. Men man skulle ju kunna tänka sig då att om den här går södra vägen in då. Den behöver inte ta sig upp på E14. Då kan det ju möjligen ha något annat syfte än att skära av E14. Annars kan man ju säga då att vid, ja, vad ska vi säga, ett par kilometer innan. Stöde som ligger innan Fränsta som ligger avfarten till Ånge då och sådär. Så där finns det ett ställe där man skulle kunna ställa ner den här på ställaren över både E14, fibern och järnvägen. Så, hur lätt som helst alltså. Och den där gör väl markskador så det räcker om man välter. Så det kan man tänka sig att fibern åker också då. Mm. Och sen finns det ju då... Ja, utfarten ur stöder där är det kanske 50 meter mellan vägbanan och järnvägen och mittemellan ligger fibern. Det kan man tänka på också. Det är, och varför kan man tänka på det? Man kan tänka sig så här alltså. Alltså NATOs strategiska planeringsavdelning. De måste ju tycka det är absolut fantastiskt att man har koncentrerat det på det viset. Så bra! Ja, men det är så praktiskt. Så mycket infrastruktur på så liten yta. Jaha. Helt vital. Ja, ja. Genialt. Ja. Man kan ju säga att det gör ju liksom, väcker ju tanken lite grann
det här är ju gjort gott och väl på hitsidan om när Donald Trump var president. Ja, hur kan det ha varit egentligen? Hur kan det gå till det här? Det kan man fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Ja, och militärindustriella komplexet är naturligtvis glada för att de får FMV-ordrar på torpeder för 150 miljoner. Och jag vet inte, de ska åka runt i Östersjön och skjuta torpeder då, på alla invasionsföretag som kommer drällande här. Jaha. Så på hela taget så... Ja, det var ingen mening med det där. Någonsin. Det var rätt länge sedan det var någon mening med det där i alla fall. Så kan vi säga. Ja, ja, men ser man på. Ja, ja, det börjar... Nu börjar det bli smått dags då att jobba in i svenskens medvetande att det inte handlar om länder då i det här och det handlar om vilka som styr bakom kulisserna, men det är som sagt inte alltid så lätt för folk att ta till sig, men det är bara att stå på här nu. Vi måste ligga i helt enkelt och vi måste göra det på bredare front. Det måste vi hela tiden. Alla måste söka nya människor att upplysa och komma framåt i det här. Bilda kluster i den meningen. Och ja, välkomna i sekten allihopa. Det är ni verkligen, ni som inte är med redan i det här. Ja, det biter på bra nu helt enkelt. Och Ann Linde, hon drar sig ända bort till att säga att det är fel i kravlistan. Okej. Okay. Turkiet vet inte vilka krav de ställer alltså. Nähä. Eller är det de här påståendena då på att man ska sluta med olika saker? Det är fel i dem då, eftersom det är inga förhållanden i sak att det sker på så vis. Och turkiska underrättelsetjänster har inte någonting på fötterna när det gäller det här. Och Turkiet samarbetar inte med Ryssland. De får visserligen köpa sådana S-400-system, men det var liksom en sån här grej som bara hände. Det var ingen långsiktig tanke och planering bakom den delen. Och Ryssland var inte inblandad i den här nedskjutningen när turkarna sköt ner. Och det var kanske inte turkarna som sköt, det kanske var djupa staten som sköt ner den här ryska bombkäran. 2016 där. Och sen den här kuppen, det märkte jag. Då var det inte ryssarna som låg bakom att rädda Erdogan. Nej, det var ingen rysk ambassadör heller som blev mördad i Ankara. Nej. Det här är konstigt. Ja, jag vet inte. Ann Linde måste ju spela den roll hon spelar också. Så där. Och jag kan väl tänka mig att hon i dagsläget med facit i hand kanske hade valt en liten annan väg i livet. I det här alltså, det kan jag tänka mig. Det kan inte vara så där jävla roligt. Och jag vet, jag ska inte heller utesluta att hon faktiskt har spelat så här under väldigt lång tid av en anledning också. Så kan jag säga så här, att hon är ju faktiskt, har ju varit så fantastiskt jävla dålig ur så många perspektiv att det finns skälig grund för misstanke om att hon har, så att säga, vi pratade om när vi planterade tillgångar alltså tidigare. Det är några stycken som man kan undra över. Ja. Så är det ju. Så är det ju. Jaha, rekordstöd till Ukraina efter Akelius dubbling, 1,7 miljarder kronor. Och det är lite speciellt det där. Som sagt, vem betalar lönerna i det här? Och den här Akelius Foundation har ju liksom ingen redovisningsplikt på det sättet. Och jag tror inte skattemyndigheten gaskar upp så och säger så här. Fan, Akelius Foundation. Slänga pengarna i sjön på det här viset. Världssamfundet skulle ju vråla liksom. De skulle ju kräva dödsstraffets återinförande. Och i allmänhet och för skattemyndighetspersoner i synnerhet helt enkelt. Det är nästan så det ligger i farans riktning faktiskt. Kan det vara tanken? Jaha, och så kommer vi till det riktigt tragikomiska då. Bli inte lurade då. Falsk och vilseledande information kan användas för att försöka störa ordningen i det svenska samhället. Och förr i tiden hade man ju då Statens informationsstyrelse där. Och ja, Velander och gänget var i farten och ja, en och annan
annars, ja, vi ska inte komma in på det, men i alla fall med gröna och grå lapparna på olika publikationer då, som, och det där var ju liksom rena censurbyrån kallar man det för, eller som man sa i folkmund, och statens desinformationsstyrelse där såg till att sanningen inte kom fram, och man kan ju läsa i Ture Nermans häfte som finns på KB där om hur det här egentligen gick till då. Och man skulle ju faktiskt inte undanhålla staten dess rättmätiga möjligheter att upprätthålla den befolkningsmässiga dispositionen, alltså önskade dispositionen, ska vi kunna uttrycka oss lite finare. Ja, bli inte lurad då i alla fall, säger man då från den här sanningsministeriet som har införts där. Och USA var ju inte först med den grejen alltså. Och det är ju lite som det är, kanske inte jag. Man kan ju tycka det är speciellt alltså. Jaha, och i Davos så skrattar man inte från Kinas sida åt Zelensky alltså. Utan man lämnade det här och tillställningen. Jag vet inte vad man ska tycka om det. Vad synd. Ja. Därför att det är ju samtidigt så att något som motverkar djupa staten kommer ju i sin tur att spela ett spel av good cup, bad cup. Så. För det är inte så att den djupa staten är någon form av homogen entitet där man har jättehögt medvetande om precis allting man gör i alla avseenden. Tyvärr så räcker det inte att säga att jag inte fattar någonting. Det kan ju möjligtvis fria lite grann från någon form av uppsåt. Man har ju lika förbannat varit ansvarig för vad man har gjort, och i någon mån borde man ha insett konsekvenserna av det också. Det är det. Det är ju lite så. Ja, det börjar krackelera så in i helvete i alla ändar helt enkelt det här. Och den svenska befolkningen har god motståndskraft mot desinformation. Det säger Henrik Landerholm, som tillhör en familj som, vad ska man säga, lite insyltad nästan, va? Och syrran där och sådär. Ja, inte bara, men inte till någon dålig liten del heller. Ja. Generaldirektör på Myndigheten för psykologiskt försvar på en pressträff. Myndigheten har tagit fram en ny informationskampanj som kallas Bli inte lurad. Alltså. För att höja medvetenheten ytterligare. Landerholm varnar för främmande makt av viljan och förmågan att försöka påverka. Främmande makt riktar in sig på sårbara grupper i samhället som minoriteter, de som tar del av nyheter på andra språk än svenska och personer som har låg tillit i samhället. Hur kan det komma sig i ett land som har Stockholms byråkrati, Stockholms syndrom och Stockholms skola? Hur kan det komma sig att folk har någon form av bristande tillit till det? Det är ju fantastiskt bra ju. Eller kanske inte så. Jaha. Och inrikes- och justitieminister Morgan, han exemplifierar med det pågående informationskriget. Han säger att Ryssland försöker bearbeta opinionen i väst, även om det främst är den egna befolkningen som påverkas av propagandan. Nu vet inte jag exakt om den här propagandan som påverkar ryska befolkningen, är det möjligtvis så att det skulle kunna vara en översättning av att det gör man i Sverige också? För vi minns ju där tidigare idag att det var ju någonting med de här investeringsskyddsavtalen där Morgan svarade någonting om det här. Det där måste man ju tänka till på. Och här säger Morgan att Ryssland bearbetar opinionen i väst med sina medier då, alltså informationskriget då. Men även om det främst är den egna befolkningen som påverkas av propagandan. Och så minns vi det här med gröna och grå lappar och statens desinformationsstyrelse, eller informationsstyrelse som man heter officiellt i alla fall. Det här är ju konstigt alltså. Så tänker vi på Ture Nermans häfte. Vad står det där egentligen? Då googlar vi Ture Nermans, eller söker vi Ture Nermans häfte på bloggen, så ser vi vad vi hittar där. Det var någon som sa någon någonting i andra kammaren, va? Var något, var det inte så? Jo, nu får ni titta efter faktiskt. Men ni googlar eller söker bara på Ture Nermans häfte, så hittar ni det där alltså.
Han hette Överström, alltså Ivar Överström till och med, andra kammaren och sådär. Men jag har inte alls sagt vad han sa också. Nu får ni fan leta lite. Ja, sådär. Rysslands galna, det här, och så kommer Morgan då så här. Ja, vad ska man säga? Fattar man inte nu att Morgan gör vad han gör? Av en anledning. Då måste man lyssna noga nu på det jag ska läsa. Så här. Och det här är inte återhållsamt. Det här är yvigt över grantropparna så ända in i helvete. Så här säger Morgan. Rysslands galna lögner för att rättfärdiga kriget. Att Ukraina skulle styras av nazister som begår folkmord på ryssar. Den där typen av lögner för närmast tankarna till Goebbels, säger Johansson. Mm. Ja, finns det något mer att säga? Eller? Är det inte klart vilken roll som Morgan spelar på? Med vilken regi alltså? Vem är det som säger åt Morgan vad han ska säga? Ja, det är ju inte den part som har stackel på av öppet alltså. Av amerikanska utrikes- eller justitiedepartementet. Sen november, december 2019. Det är det inte. Det är någon annan alltså. Ja, jag vet inte. Men kan det kanske vara? Man vet ju inte. Den här bilden förresten, kommer ni ihåg den med Globen och de här fyra gubbarna? Det gör du va? Verkar ligga något i det där eller? Ja, vi får se. Vi får se. Jaha. Eurojust får lagra bevis om krigsbrott. Stor vinst för Sverige i dagens juridik. Och Europaparlamentet har gett grönt ljus till nya regler för Eurojust, EUs byrå för straffrättsligt samarbete. Möjlighet att försvara och analysera bevis kopplade till misstänkta krigsbrott, folkmord och brott mot mänskligheten. Men som sagt, det är ju inte bli sådär helt smärtfritt för svenskt vidkommande om man säger som så. I vart fall inte den regi som landet har befunnit sig i tidigare. Utan det kommer ju bli någonting att bita i helt enkelt. Försvaret syftar ju till att hjälpa rättsliga myndigheter i medlemsstater och internationella brottmål. Och internationella brottsmålsdomstolen och det är Haag då. Och den behöver naturligtvis en rätt så kraftig genomgång eller revision eller så att säga reformation. Och stor vinst för Sverige och det stämmer ju alltså. Alla förändringar som överhuvudtaget kommer att ske kommer att bli till det bättre för svensk vidkommande. Vi sitter sämst till. Så. Det är inte så där jättesvårt heller faktiskt. Så ur det perspektivet så stämmer det, man ljuger inte alltså. Ja, och så kommer leopardkopporna och det orkar jag inte ens prata om. Och som sagt, det är vad det är alltså. Och stor övergreppsskandal i baptistkyrka i USA. Lite samma tema här, det är, man samlar ihop dem där man ska ha dem och sen så promotar man dem till man har dem där man vill ha dem och sen använder man dem som man ska använda dem, helt enkelt. Ganska enkelt alltså. Ja, vad ska vi säga? Alla över 65 erbjuds en femte vaccindos. Som sagt. Erbjuds igen. Försvarsministern har testats positiv för covid-19. Och han ställer in två resor alltså. Och ja, det är ju som det är. Helt enkelt. Han skulle ha träffat den amerikanska generalen Todd Walters på måndagen och en träff med nordiska försvarsministrar på danska Bornholm igår på tisdagen ställs in alltså. Och han kommer att arbeta hemifrån och ja, app. Stackars Ultis. Ja, jag vet inte. Ärrande koppor. Helt enkelt. Det är ju som det är. Möjligtvis är han lite för stressad nu alltså. Han går inte igen tillräcklig regi, han snackar kanske bort sig till slut alltså. Han har ju lite problem med humöret där, det kan bli lite svårt nu faktiskt. Och ja, vad ska vi säga, public services roll på internet måste omprövas alltså. Och
Ja, snart ska SVT:s SRs och UR:s sändningstillstånd förlängas och en ny public service-utredning tillsättas. I samband med det behövs en granskning av bolagets roll på nätet, skriver två företrädare för Näringslivets medieinstitut DN. Debatt då, alltså på DN-debatt. Innan internet var uppdelningen mellan tv, radio och press tydlig och frekvensbrist motiverade på public service-monopol och breda uppdrag, skriver de. Nu när alla medier rör sig mot internet blandas text, ljud och video från alla tänkbara håll och tekniskt skilda branscher förvandlas till en. Debattörerna efterlyser en genomgång bland annat av hur bolagen ska genomföra sina uppdrag på nätet, deras förhållande till stora nätplattformar och hur det konkurrerar. Cirkus eller trovärdigheten är väl bara det som gäller nu alltså. Ja, ägardirektiv styrd eller trovärdig journalistik. Det är att vara eller inte vara, det ett hamlet över det här. Nu, to be or not to be, när informationsrörlighetsriktningen har bytt riktning, då torde det bli annorlunda. Det är inte sådär jävla svårt att förstå egentligen. Det gäller bara att få upp kanske en ordalydelse, en bisats i skallen i de här sammanhangen, så ser man det som är helt uppenbart. I och med det kommer insikten som skapar den optik som gör att individen själv kan utveckla vidare tankar i den riktningen. Det här är inte jättesvårt nu. Kom igen. Jaha. Erdogan, han skriker om Turkiets gator. Men terrorister på Stockholms gator. Och ja. Ambassadörerna säger att vi kommer inte ändra åsikter. De håller på nu under dagen här. Så vi får se vad som kommer ur där. Och ja. Ny myndighetskampanj mot desinformation, som sagt. Det här med valen, blir inte lurad och så vidare. Mm. Det handlar om Jallarhornet. Men det har ju redan bytts det här. Alltså. Det är bara det att det inte tagit riktigt så hög fart att folk ser det än. Men det måste tas i delar. Annars blir det kalanka av allt det här. Då kommer defaitisterna hitta på nya konstiga förklaringar. Då måste tas i delar. Och defaitisterna och det här gänget, de kan bara ta till sig väldigt, väldigt små delar åt gången. Väldigt, väldigt. De kan inte ta så långa steg. Och det är därför de här stegen måste minska längre bak i leden, alltså så. Det är det ju också. Och därför kommer massan att bli mer och mer ut. De kommer bli längre och längre och längre och längre. Mm. Till slut rör sig allihopa. Och det är det som är samhällets utveckling. Mm. Det är perfekt. Och så ska det bli. Och så är det redan till stora delar. Och för att göra det hela lite bättre, eller för att smärta och skada då, så bryter Erdogan kontakten med Greklands ledare. Och ja, han har ilsknat till då, Erdogan här, och så vitt det är känt för oss här så på myssidan så är Grekland ändå NATO-medlem, och det gör väl ingenting just sådär enormt mycket bättre, va? Och det är klart att ja, vad ska jag säga? Turkiets president Recep Tayyip Erdogan har ilsknat till rejält på Greklands premiärminister Kyriakos Mitsotakis, rapporterar Reuters. Han existerar inte för mig längre. Jag kommer aldrig gå med på att träffa honom. Erdogan anklagar Mitsotakis för att under ett besök i USA försökt övertala den amerikanska kongressen att inte sälja stridsflygplanet F-16 till Turkiet. Vi kommer inte gå i polemik med det turkiska ledarskapet, lyder svar från den grekiska regeringens talesperson Giannis Oikonomou. Och det här får man nästan säga är lite dråpligt, därför att Grekland har ju en ekonomisk situation, så man kan väl säga så här, det är ju tämligen enkelt, skulle jag vilja påstå, för hugade spekulanter som bara till exempel som Kina köpte ju den här grekiska hamnen där i Piraeus. Och hur gick det där till egentligen? Hade de inte tänkt på att det här kunde stöka till sig? Och så vitt det är känt då, så får ju Erdogan köpa strategiska militära vapensystem av Ryssland. Och Ryssland och Kina har väl någonting lite ihop sådär. Och vad Erdogan anbelangar, så finns han ju till och med på en bild med en glob och sådana här saker. Och han sparkar väl ut Vodafone och det här, va? Och de köper sin kärnteknologi från, ja just det, så ja. Mm. Så fanns det där Turkcell också. De kan starta, var med och starta. Ja, just det, så jävla illa också. Ja, just det, så ja. Mm.
Ja, ja. Men det sitter faktiskt ihop ordentligt. Det går inte att missa överhuvudtaget längre, vill jag påstå. Förpackningsjätten Tetra Pak hör till de bolag som vill undantas från sanktionerna mot Ryssland. Bolaget uppger i ett mejl att det är ändå att eventuella vinster från Ryssland ska gå till Ukraina. Och jag är inte säker på att det är någonting som uppskattas, i alla fall inte öppet, av Ryssland. Och möjligtvis om man behöver det här för folkbildningens skull. Och det ska man kanske låta vara osagt vad egentligen är det i den meningen i alla fall. Och ungefär 7 av 10 förpackningar för mjölk som mejerier säljer kom från Tetra Pak, skriver bolags kommunikationschef från Europa, Eva Podlich, i ett mejl till DN också. Och det här verkar ändå vara som att de här sanktionerna slår inte lika hårt mot Ryssland som det slår mot de här globala företagen. Mm. Kanske man ska tänka på. Men som sagt, de här företagen är inte så strategiskt viktiga. Så de är oersättliga på det viset. De här papperna då, det är ju liksom visserligen avancerad pappersindustri sådär. Det ska man inte sticka under stolen. Men det är nog ingenting som man inte klarar av att hantera. Man kan ju alltid hyra in en konsult eller så från SCA eller någon annanstans. Jaha, och om vi inte ska bli offer för våra primärkänslor, primkänslan, alltså grundläggande, alltså det är inte delbara med någonting annat än sig själv då, alltså primtal, ja primärkänslor, så, och Jesus faktiskt inte är bäste man på plan då, och då kanske det är på så vis, alltså, att vi måste öka vår förståelse för våra egna känslogrunder och värderingar för att kunna utvecklas som människor, och det är inte säkert att Jesus är den som kommer att utveckla våra egna personliga känslogrunder och värderingar bättre än vad vi själva kan göra faktiskt. Det där med att lägga allting i händerna på en religion, nu ska inte jag vara sån, alltså, det finns jättemånga bra grejer som handledning inom religionen ofta, för det är kanske i någon mån så att folk har faktiskt trott på vad de håller på med där. Mm. Och då har det blivit bra. Mm. Men så finns det andra också. Mm. I vanlig ordning. Och de här grejerna med religionerna, alltså, de är exploaterade för att fungera som verktyg. För att styra och kontrollera människor. Det finns ingen diskussion om den saken ens. Och ja, vi kan gå tillbaka till det där lilla förehavandet med de här baptisterna. Va? Mm. Det är bara så. Kort sagt alltså. Ja. Och Turkiet hotar påpassligt nog också med invasion av norra Syrien. När man ändå är i farten liksom här. Och det är en massa lökiga typer där uppe som inte är bra för stabiliteten. Alltså. Mm, hävdar då Ankara. Och med det liksom gänget alltså runt. Om vi tittar på den här bilden med Globen. Och man har det gänget runt sig då som Erdogan har. Man har delar av den amerikanska underrättelsetjänsten, man har den ryska underrättelsetjänsten, man har den kinesiska underrättelsetjänsten, och man engagerar sig och arbetar samfällt. Ja. Och allt det här är ett spel för, om vi ska kalla det för galleriet då, men det är ett spel inom ramen för en stingoperation i form av det här folkbildningsprojektet då alltså. Som yttre konsekvens här nu. Mm. Ja, jag vet inte. Han kanske inte alls vet vad han håller på. Han sitter bara och gissar helt enkelt. Alltså. Ja. När tvivlet på oskuldsbältets funktion sprider sig så ligger både alltså moder Svea och jungfru Maria lite skrynkligt till. Försökte jag då göra en snabb tydning av det där. Alltså. Och det kan man ju säga är lite sådär. Ja. Faktiskt. Jaha. Det här med ja, vad ska vi säga om det där alltså. Det här med djupa staten från insidan, det går ju inte annars alltså. Man måste köra infiltrationstricket. Det måste finnas massa människor som spelar dubbelt på insidan alltså. Som de inom den djupa staten tror att de har med sig, som i själva verket de inte har med, som de har emot sig, som är bara där för att snoka och ta reda och greja och ha sig alltså, leda beslut och verksamheter i önskade riktningar. Det är bara så. Ja, det är ju lite bra kanske, och som sagt när Turkiet samtidigt det där hotar med Syrien invasion och det till och med finns på text-tv, då kanske man ska ana lite att det verkar liksom ja. Det verkar lite speciellt ändå. Alltså, det är inte helt som det alltid har varit. Det är det ju inte. Faktiskt. Och ja.
våra spelbolag, Evoke Gaming och Mr. Green, de betalar sanktionsavgifter alltså. Och det har inte varit noga där. Så tänk vad konstigt. Ja, men hur ska annars de här människorna, leoknäktarna i Ukraina, kunna få betalt om man inte kan tvätta pengar på det här viset? Det är ju viktigt, det är ju stora pengar det handlar om. Ja, och vidare så kan man väl säga ett militariserat EU eller upplöst som union alltså. Och ja, vad ska man säga, det är TASS som skriver nu, och genomförande av chef för europeisk diplomati Josep Borrells idé om att skapa en europeisk armé kommer inte att förbättra säkerheten på kontinenten, har den ryska presidentens talesman Dmitry Peskov sagt. Vi vet att Mr. Borrell inte är förespråkare för diplomatiska metoder för att lösa tvister, i motsats till det ämbete han tar, visar han ständigt och offentligt sitt engagemang för att agera från en stark position, säger Peskov till media på måndagen, alltså i förrgår. Han påminde om Borrells uttalande om att problemet med Ukraina borde lösas på slagfältet. Om Borrells uttalande för att skapa en europeisk armé, sa Peskov, att denna idé innebär en militarisering av EU och att förstärka Ukrainas militära potential. Det är precis vad som inte kommer att främja säkerhet och stabilitet på den europeiska kontinenten, säger Peskov. Vi minns vad själva Atlantpaktens grundläggande idé, alltså det här med att hålla Tyskland nere, hålla Ryssland ut, så att USA kan vara inne i det här. Och det är precis vad som inte kommer att ske i alla fall. I sin söndagsblogg sa Borrell att Europeiska unionen behöver en egen armé för att ta hand om sin säkerhet. Enligt hans åsikt var den nuvarande säkerhetsmiljön ett tydligt bevis på att EU måste ta ett större ansvar för sin säkerhet. För detta, sa han, behöver alliansen en uppdaterad och kompatibel europeisk armé som kommer att försöka bygga upp sin kapacitet. Och jag vet inte egentligen om det här ska behöva bli så jävla mycket tydligare, men det kanske måste det, jag vet inte. Och Klarna går ju så där alltså, och jag tror att när SVT drar till med en sån här, alltså Bert Sundström får ostig om domen. Ja, kanske lite skämt kanske. Ja. Han kanske är getostig. Ja, det här är konstigt. Hur är det här egentligen? Ska vi hålla på och tracka dem så här? Det ska jag, tycker jag. Det är roligt. Ja, ja. Hur som helst, kära vänner. Med det vill jag väl påstå att vi har gjort vad vi ska idag. Och det blev ju lite långt, som ni själva märker. Och jag vill väl återigen tacka er för det ni gör, och jag vill tillönska er en fantastisk pig lördagskväll. Och återigen, tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni hakar på Telegramtjänsten, och tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se. Ni är fantastiska, och nu lägger vi i en växel till och sen tar vi hem det här helt enkelt. Trevlig kväll, så hörs vi senast på fredag.